Och jag vill hälsa er varmt välkomna idag till det här webbinariet som vi kallar för Kulturarvskraft, platsutveckling från norr till söder. Och ja, vi är här idag tillsammans med flera kunniga personer som ska berätta hur de tillgängliggör kulturarvet i Sveriges landsbygder. Vi kommer vara från norr till söder helt enkelt. Och mitt namn är Charlotte Hamilton och jag jobbar på Riksantikvarieämbetet. Och med mig så har jag min eminenta kollega Tove Holm här. Och vi ska ju guida er genom den här dagen. Men Tove, Riksantikvarieämbetet, vilka är de egentligen? Vad gör vi för någonting? Ja, vad gör vi egentligen? Vi är ju Sveriges kulturarvsmyndighet. Vi har det nationella ansvaret för kulturmiljöfrågor, kulturarvsfrågor, museifrågor. Sen finns det ju många andra myndigheter som också jobbar med kulturarv på olika sätt. Men det är vi som har det nationella övergripande ansvaret. Mm. Och vi finns ju faktiskt på flera platser i landet. Visby där vi är idag, även i Stockholm, i Tumba och Glimmingehus. Så att vi är lite spridda i landet. Men varför är vi här idag då? Varför gör vi det här? Jo, det är ju landsbygdsvecka den här veckan. Och det kanske ni har hört och sett. Under nu en vecka mellan 2 till 7 maj så är det tack så att vitalisera Sveriges landsbygder. Det pågår massa saker runt om i landet. Vi har seminarier, studiebesöks, workshop, allt möjligt händer. Och det här är ju ett event då som Landsbygdsnätverket, Tillväxtverket och Sveriges lantbruksuniversitet ligger bakom. Och när vi hörde om det här då tänkte vi, ja, men kulturarvet, vad förtjänar liksom en bättre plats när man ska lyfta landsbygden? Och Riksantikvarieämbetet, vi har ju precis tagit fram en rapport, Tove, eller hur? Ja. Du kan ju visa här, ja, som precis heter Räkna med kulturarvet. Och där försöker vi just visa på vilken fantastisk resurs som kulturarvet är. Och jag vet att Erik kommer lägga ut i chatten en länk till den här rapporten. Ni kan även gå in på Riksantikvarieämbetets hemsida. Ja, den finns ju att ta del av där, digitalt. Mm. Så att den kan vi faktiskt slå ett slag för. Och jag vill också då säga att nu finns det möjlighet att ställa frågor under hela vårt webbinarium i chatten. Kommer frågor, kommer peppande uppmaningar. Ja, tyck till helt enkelt. Skriv. Och med det sagt så tycker jag vi kör igång på allvar och vi kommer börja med vår första programpunkt. Och det heter då lokalt kulturarvsarbete som når många. Och nu lämnar jag över till dig Tove, kör du! Ja, nu ska ni få möta tre olika kulturarvsverksamheter i olika delar av landet. Och de som ni kommer få möta då är två museer och ett kulturreservat. Och först ut är Kiviks museum. Och senare så ska ni också få höra ett panelsamtal då med alla de här museerna och det här kulturreservatet. Men som sagt, först ut är Kiviks museum. Och de har ett projekt som de vill berätta om. De jobbar ju med kulturarv på många sätt, men nu ska vi få möta några unga geohjältar. Och det här är ett projekt som Riksantikvarieämbetet har gett bidrag till. Kiviks museum har också fått finansiering på andra sätt, men vi blev varse om det här projektet genom att de sökte bidrag hos oss och tyckte att det var ett väldigt spännande projekt där man involverar skolan. Men vi sätter igång filmen så ska ni få se själva. Vi befinner oss på Alunbruket i Andrarum socken. Vi är här bredvid musteriet i en äppleodling. Vi var på Alunbruket och vad gjorde vi? Ja, vi fixade på olika stenar och sånt. Vi gjorde väl en sån tidsvandring. Så man började vid en tid, sen gick man så till annan tid framåt. Här har funnits en omfattande verksamhet där man har brutit alun för att få fram alunskiffer och sen en alunprodukt i slutändan.
Och det har man gjort sedan 1640-talet och fram till 1912. Med en storhetsperiod från 1715-1720 och fram till 1830-40-tal. Det var väl typ en egen by, typ. Eller man ska säga det. Allting fungerade som liksom en hel stad, eller man ska säga. Vi hade ju en vandring genom tiden, kan man säga. Så vi tog fram ett litet koncept som vi kallar för Geokids, eller Geohjältar blev de. Vi använde båda namnen. Men då vandrade de genom tiden, och så under tiden så, ja, vi berättade historien, kan man säga, om hur det här landskapet har bildats och vad de ser runt omkring sig och hur de geologiska fyndigheter som fanns här, och där alunskiffer så att säga var grunden för den, hela den här industrin som växte upp här. Och hur man då hittade det för länge sedan och hur det utvecklades och hur folk levde och bodde här och använde de här produkterna och vart de tog vägen sen och hur de kunde använda. Och hur värdefullt det var med alunskiffer och den alun som producerades. Det användes väl till ibland typ för man rakade sig och sånt, ifall man fick typ skasa och sånt, kunde man sätta det där typ. Så slutade blöda väl. Alunen har ju en bred användningspotential. Känd sedan antiken för blodstillande effekter, så de romerska soldaterna hade alltid en bit alun med sig för att kunna stilla blödningar. Och sen har man använt den för textiltillverkning och garvning och så vidare. Det är ju så att alun har ju en dubbelbindande effekt, så stryker man på textilier innan man färgar dem så fastnar färgen i textilien utan att man sen... att det försvinner när man tvättar det, helt enkelt. Det här samarbetsprojektet som gör mellanstadieelever till geohjältar, det blev verklighet när man tilldelades bidrag för kulturarvsarbete från Riksantikvarieämbetet. Sedan har projektet kunnat utvecklas med stöd av andra bidrag från Leader till exempel. Tipsen från Kiviks museum och Geoforum Skåne när du söker bidrag, det är att tänka stort och sedan skala ner. Jag tycker det är viktigt att tänka långsiktigt och kortsiktigt. Att man försöker att formera i den här samverkan som David pratar om. Då, i alla fall en skiss på vart det här ska hamna långsiktigt. Men sen skala ner det så att man liksom inte söker pengar för att få göra allt på en gång. För det, man ska börja enkelt. Och börja i liten skala så att man liksom blir tydlig att det här ska vi åstadkomma med det här projektet. Och sen, det här året, eller det. Om det blir bra så tar vi nästa steg sen tillsammans. Det tror jag är viktigt. Att man har en långsiktig idé men man ändå skalar ner det så att det blir realistiskt att genomföra. Vi tänker mycket kring geologi, hållbarhet och kulturarv. Att alla de här tre är ju beroende av varandra. Så som Ola sa, att platsen och landskapets betydelse för hur det har format hur människor har levt och bott och verkat över tid på den platsen. Dåtid, nutid och framtid på något sätt. Och det tycker jag personligen som museichef att det är en viktig input i ett helt sånt här projekt. Och att barn och ungdomar får med sig det från skolan. Och att man ser det på en plats också. Man kommer ut från klassrummet och inte bara blir en teoretisk lärobok. Utan du kan koppla det till en platsupplevelse och förstå det på ett annat sätt. Man kommer liksom bort från skolan, vilket är samma plats man är på varje dag. Och får se nya och samtidigt lära sig. Då ska vi ha med oss David Hermansson som ni också har fått träffa i filmen. David, är du med oss? Jag är med, absolut. Trevligt. Jag tycker det är så roligt med den här filmen och se hur ni jobbar med de här barnen i skolan. Ni jobbar med geologin men också kulturarvet och hur geologin har format platsen. Och jag tänker att jag ska ställa en fråga till dig här. Jag vill bara att du berättar lite kort om det här projektet. Vad betyder den? Vad har det betytt för Kivik och vad betyder det för lokalsamhället? Som jag säger i filmen så är det ju viktigt för oss som museum att koppla geologi och kulturarv och hållbarhet till skolan och få en möjlighet att få barn och ungdomar i tidig ålder att förstå den här helhetskopplingen. Så det är en viktig ingång.
Och för samhället Kivik så är det viktigt med ett museum som är aktivt och kan erbjuda aktiviteter året runt för alla åldrar och både boende och turister. Mm. Ja, det är också en aspekt att ni riktar er både lokalt men även till turister och att ni gör det året om också. Mm. Jättespännande att höra om er verksamhet och det var väldigt intressant att få besöka den här platsen. Vi ska gå vidare till från Skåne till Norrbotten och då ska vi till ett garveri som ligger en liten bit utanför Piteå. Och ni ska få höra i filmen om den här spännande platsen där det har funnits lite olika verksamheter. Men precis som med Kiviks museum så blev vi också varse det här i samband med att Skjulnäs byaförening var det då, nu drivs verksamheten av en annan förening, men sökte bidrag från oss på Riksantikvarieämbetet. Och då var det först för en liten utställning som vi ska få höra om. Men sen har det här växt och man vill utveckla verksamheten till något mycket större. Så att varsågoda och titta på filmen. Vi finns i Skjulnäs garveri. Ett garveri som har funnits sedan början på 1900-talet eller kanske till och med från 1800-talets slut. Verksamheten här har funnits ända fram till 60-talet. Att det var garveri och skoaffär och skomakeri ända till på 70-talet. Det är mars 2023 när vi besöker det gamla garveriet i byn Skjulnäs utanför Piteå. Och vi ser hur det snart ska leva upp. Huset restaureras för fullt, nogsamt, utifrån traditionella byggnadsmetoder. Här har föreningen Skjulnäs garveri nu planer på en mötesplats där det ska finnas ett museum, ett café, en verkstad för trä- och läderhantverk och en kurslokal där de traditionella hantverken lärs ut. För kunnandet och traditionerna, de finns i bygden. Det har funnits kanske 4 garverier på det här området. Och så finns det ytterligare ett garveri i en by en liten bit bort som heter Böle. Och Böle garveri, det är fortfarande i drift. Ja, i Böle, några kilometer norrut, finns Jan Sandlund som i sitt garveri bland annat tillverkar väskor och exklusiva portföljer som exporteras till hela världen. Vi kommer att titta in i garveriet i Böle några gånger för att få små inblickar i hur den traditionella garvningen går till. Den här tunnan som ni ser här, den är ju då för att ta bort håret från hudarna. Och den roterar lite grann varje dag, inte för mycket. Och efter 4 veckor då släpper håret rätt så bra. Man håller den lite snett så och trycker ut och rengör narven eller på det här sättet och trycker ganska hårt. På 30-talet fanns det ju så mycket som 10 garverier i Piteå och kring Infjärden. Det var tätt, man sydde väldigt mycket näbbskor. Vi har ju haft grupper från skolan till exempel här på besök och de har ju varit väldigt fascinerade. De har gått förbi det här huset och sett att det är tomt och lite spännande och sådär. Men nu får de ju se och få veta vad har det här använts till och vad kan det användas till i framtiden. Men den äldre generationen, de känner ju igen det här, för de har ju varit här och köpt skor. De har varit här och lagat skor. Och här kommer då en halv hud. I de här karen är det bara granbark och vatten. Men lagen är aldrig bytt sedan 1922. Således ungefär 100 år gammal. Det är ingenting som är giftigt. Det är som när man har nyss gett på ny bark, då smakar det lite grann som bäskte. Och doftar lite sågverk då. På loftet i Skjulnäs står delar av en vandringsutställning. Det första projektet som blir till med hjälp av bidrag från Riksantikvarieämbetet. Utställningen har stått i Piteå både på biblioteket och i 2 olika gallerior. Den blev startskottet och sedan har satsningen fått stöd även av EUs landsbygdsfond, Spira Mare, Piteå kommun och Länsstyrelsen. Den här utställningen berättar ju att man producerade massa näbbskor, det visas lite verktyg, vad man använde för någonting när man gjorde näbbskor.
Och sen berättar du om den här historien kring det här huset, garveriet i Skjulnäs, och de tre kusinerna som nu lever, och varav en är garvare, men alla tre hade fäder som var garvare. Huden är ju då våt, så börjar man sätta ut allt det man orkar, hårt som bara den alltså. Kusinen som fortfarande är garvare, ja, det är Jan Sandlund i Böle. Men Jan kommer att behöva avveckla verksamheten här. Det var i samband med det beskedet som idén väcktes om Garverimuseet i Skjulnäs. Kulturarvet är väl på något vis grunden att bygga på. Det skulle ju inte, jo, det skulle väl gå att bygga något nytt och få en verksamhet, men det skulle ju inte ha den här grunden, liksom den här botten, den här klangen som finns i det här. Ja, kulturarvet som klangbotten för den här mötesplatsen pratar Stina Brolin Bergman om, och vi har med Stina nu. Nu hör vi dig, välkommen. Tackar. Jag tyckte det var så fantastiskt att få se hur den här processen går till och med garvningen, och när man har sett det så då förstår man verkligen varför ni vill bevara det här då på museet som ni håller på att bygga upp. Men Stina, berätta, vad är det för verksamhet som ni vill starta? Eller som ni håller på med, och ni har ju delvis redan kommit igång med det, men vad är det ni bygger upp? Ja, det är ett besöksmål som vi vill skapa, men vi vill också skapa en mötesplats för byn och för människorna i Infjärden, eller Piteå kommun för den delen. Och det är den tanken har vi haft ända från början. Ja. Och just nu så pågår ju renoveringen och restaureringen av huset. Och det kommer ju att pågå ett tag till. Men drömmarna finns ju. Mm. Men det är ju verkligen en plats som, alltså där både de som bor i samhället där ska kunna samlas. Och sen även turister, och jag tycker det är spännande det här med att ni har planerat kursverksamhet också, hantverk som jag tror intresserar väldigt många människor, så att jag tror verkligen att det här kan locka många. Så jättespännande att ta del av, och Stina, vi kommer ju prata vidare sen och även med David då, som vi hörde nyss i det här panelsamtalet som kommer efter att vi har sett alla tre filmerna. Och med det sagt då, så ska vi visa den sista filmen, och den är då från Äskhults by som är ett kulturreservat som ligger i norra Halland. Och vi har kallat den filmen för Mötet med en annan tid, och ni kommer snart att förstå varför. Äskhults by, en nordhalländsk by här i Kungsbacka kommun. Där tanken är att man ska få uppleva hela livet under tidigt 1800-tal. När man går upp för backen här till Äskhult så färdas vi 200 år tillbaka i tiden. Vi är ju nu i Äskhults by då, kulturreservat, som drivs av Västkuststiftelsen, och Kungsbacka kommun har verksamhet här också. Som trädgårdsmästare och naturvårdare då, så är det ju nu på våren så är det ju fokus på vårbruk och jordbearbetning. Vi har gjort i ordning alla odlingsbäddar nu. Jag har ju varit här som liten med skolan, och då var det väl mest att man skulle komma till en by långt tillbaka i tiden. Sen så var vi här med skolan. Jättebra konsult, för jag har ju läst då landskap och kulturvård i 2 år. Och då gick vi runt på utmarkerna och kollade läget, kollade på olika arter. Det har ju kommit en hel del rödlistade arter tack vare att man har gjort det här arbetet också.
det är så viktigt att kunna förstå sin historia för att förstå sin samtid och samtidigt kunna liksom blicka framåt. Och jag tror att jättemycket av det vi gör här i S-Kult, både på vanliga arbetsdagar men också när vi plockar in kursledare inom slöjd, mathantverk, också inom landskapsvård, att vi också kan vidareutbilda och göra historia tillgängligt för många. Jag är anställd på Väskestiftelsen som någon typ av museibonde, naturvårdare. Så jag sköter jordbruket här. Det är ju mycket därför besökarna kommer till S-Kult. Det är ju djuren, att de finns här och så. Sen försöker vi ju alltid, vi förklarar ju för dem att djuren är ju inte här för att klappas på, utan djuren gör ju ett jobb, antingen som markvårdare då, ute i betesmarkerna, eller som hästarna, de jobbar i lantbruket och sköter om jordbruket. Det är ju den här miljön och de här byggnaderna som gör platsen unik, men det är också svårarbetat. Vårt café har inget kök egentligen, utan vi jobbar med spisplattor och våffeljärn. Så att det jag ser ju att man skulle kanske behöva en ytterligare byggnad som inte stör den här miljön, där man kan bedriva verksamhet året om. För kan man börja ha öppet året runt, då kan man också börja anställa personal på en tillsvidare anställning. Nu jobbar vi hela tiden med säsongsanställda som kommer och går. Det blir inte den här kontinuiteten som man behöver för att verkligen hålla hög kvalitet. Det är lite en experimentverkstad att titta bakåt i tiden och se på en tid då man var helt beroende av landskapet och av jorden, och där man, det enda sättet att leva på var ett hållbart liv. Och idag har vi kommit så extremt långt ifrån det då. Här får man ju verkligen se varför hållbarhet är viktigt. Och varför det är viktigt att prata om biologisk mångfald och att hålla landskapen öppna. Här får man ju verkligen se det praktiska i det. För det är det vi gör här. Ja, det här är verkligen ett otroligt kulturlandskap. Jättevacker kulturmiljö som jag rekommenderar alla att besöka. Och mycket större än man anar i den här filmen. Så att det är ett stort område att ströva omkring på där och ta in. S-Kults by drivs i nära samverkan mellan Länsstyrelsen, Västkuststiftelsen och Kungsbacka kommun. Och vi har med oss vd:n för Västkuststiftelsen, Linus Kron. Har du oss, Linus? Är du med oss? Jajamän, jag hör er. Ja, trevligt att ha dig med här. Vill du berätta lite, S-Kults by, vad är det för plats? Ja, det som kanske gör S-Kult unikt, det är ju att det är en oskiftad by. Från med anor från långt, långt tillbaka i tiden, och där det, de sista husen byggdes kanske på 1850-talet. Och här är det ju då så att vi har ju fått en möjlighet att kunna bevara det här. Först tack vare ideella krafter under lång, lång tid som kämpade med detta. Sen, precis som Charlotte var inne, vad gör Riksantikvarieämbetet? Jo, för 27 år sedan så var Riksantikvarieämbetet med och bidrog till att Västkuststiftelsen kunde köpa hela S-Kults by. Och sedan har det då vuxit fram ett väldigt, väldigt spännande samarbete mellan Kungsbacka kommun, Länsstyrelsen, flera andra aktörer och då Västkuststiftelsen. Och jag tror möjligtvis att ihop med att det är den där unika i den här byn, så är det också det unika kanske i att vi i 27 år har vi hållit på här gemensamt och gjort det här. Och jag tror att vi har på vägen insett att vi är ganska beroende av varandra för att det ska funka. Vi bidrar med olika delar som gör så att verksamheten fungerar. Och faktiskt nu för ett
år sedan så kunde vi återigen med hjälp av Riksantikvarieämbetet köpa ytterligare en fastighet, en grannfastighet. Just det, lilla Äskhult. Så nu börjar liksom ett nytt kapitel i den här sagan om Äskhult. Ja. Ja. Vill du berätta vad ni ska göra där då med den här lilla Äskhult? Ja, alltså det är ju så här att Äskhult vilar ju på en bas av både kulturvård, kulturarvsvård och naturvård. Och i det här fallet så skapar vi möjligheter för både bättre skötsel av kulturarvet. Vi kan få till den här lokalen som Julia pratade om, där vi kanske kan laga mat som vi inte kan idag. Och samtidigt så öppnar vi upp för ett mycket, mycket större strövområde. Så att naturvården och kulturvården går liksom hand i hand här. Ja. Ja, men jag tycker att det har varit temat för alla de här filmerna att olika verksamheter går just hand i hand och behöver inte då konkurrera med varandra nödvändigtvis. Och på samma sätt så tycker jag också att det hänger ihop det här att förut pratade man kanske mer om besöksmål, nu pratar man om platsutveckling, alltså att utveckla platsen både för de som bor på platsen men även för besökare. Så det är roligt att se, tycker jag, hur olika delar kan stärka varandra. Och med det så skulle jag vilja öppna för det här panelsamtalet då. Och då ska vi ha med oss David Hermansson, Stina Brolin Bergman och Linus Kron. Och får jag passa på att inflika här nu och påminna er att ni kan skicka in frågor i chatten till vår panel här. Så passa på nu när ni har de här fantastiska personerna på plats som har så otroligt mycket spännande erfarenhet att dela med sig. Så skriv frågor gärna. Det får ni jättegärna göra, så kommer vi läsa dem under tiden och du, Charlotte, hjälper mig lite med att hålla koll på era frågor. Men då börjar vi då. Vi har ju pratat lite om samverkan och sådär, men förutom det här med samverkan, vad krävs för att man ska nå till dit ni har kommit idag? Och jag vänder mig till David initialt, för jag tycker ni har kommit väldigt långt i er verksamhet. Ja, och så har vi också, om två veckor firar vi vårt 133-årsjubileum, så vi har ju aktivt funnits i 133 år. Det är inte illa. Nej, nej. Hur har ni jobbat under de här åren då? Nu kanske du inte behöver redogöra för alla de här 133 åren, men utöver det som vi har sett i filmen så har ni ju en väldigt bred verksamhet. Vad krävs för att man ska nå dit ni är idag? Vad har du för tips? Ja, jag var ju inte med för 133 år sedan, för jag ansöks vara för ung då. Så att, jag kan ju täcka upp en del av verksamheten i alla fall. Långsiktighet, uthållighet, driv, samverkan och åter uthållighet, men också idéer hela tiden, nya idéer, och inte vara rädd för att testa. Sen är ett problem det vi behöver, vi har överlevt i 133 år, men ett år i taget. Och det där är jättetärande på en organisation, så långsiktiga resurser är någonting som krävs för att det ska fungera. Det blir lätt projekttrötta organisationer och det blir en osäkerhet och instabilitet om man inte kan arbeta med långsiktig basfinansiering. Så det där är ett problem för oss i alla fall. Det där tror jag är något som många känner igen sig i. Jag tycker att man hör det ofta med projekttröttheten som du beskriver. Men vad har ni för finansiering? Är det projektmedel eller har ni någon fast finansiering? Nej, ingen fast finansiering. Utan det finns ju ett stiftelsekapital naturligtvis som inte ska täras på, utan det får ju användas långsiktigt. Sen har vi ju en ideell vänförening som är kopplad till stiftelsen. Och vänföreningen driver ju en verksamhet som genererar en hel del pengar i form av medlemsavgifter och entréavgifter och annat som sen då hjälper stiftelsen att finansiera det andra arbetet. Sen i övrigt är det alltså projekt och projektifiering, bidrag hela tiden, donationer och så. Det är det.
Jag vänder mig till Linus då. Ni har ju också hållit på ett tag. Vad har varit framgångsrikt för er? Ja, alltså jag tror att jag skriver under på det som David säger om långsiktighet. Vi har vid många möten suttit och varit frustrerade och sagt att det händer ingenting. Mm. Men om man börjar se det över lite längre tid så ser man att vi nästan alltid tar några steg framåt för varje år som går. Och någon har sagt så här att om man överskattar väldigt ofta vad man klarar på ett år och underskattar vad man klarar på 10. Och det tror jag blir väldigt tydligt här, och att det, den här vikten av att faktiskt se de framstegen man har gjort är väldigt viktigt, för annars så kan det kännas som man harvar på. Sen har ju vi haft den oerhörda fördelen av att vi har haft två stycken aktörer som väldigt långsiktigt har gått in. Både Länsstyrelsen och Kungsbacka kommun har liksom på ett fantastiskt sätt varit långsiktiga i detta. Även om vi söker en del projektmedel så bygger inte vår verksamhet i första hand på projektmedel, utan att det finns avsatta resurser från Länsstyrelsen i Halland, från Kungsbacka kommun, som gör att verksamheten i grunden liksom, den finns alltid där. Sen så tror jag också att det kunde man nästan ana i filmen, om man ser att Julia som pratar om vikten av möjligheten för besökarna, och så samtidigt så säger Jessica som är museibonden att djuren är inte till för att klappas. Så, och att jag tror att man måste hela tiden jobba med att inte kanske nödvändigtvis skapa samsyn, men skapa liksom förståelse för olika perspektiv. Man måste samtidigt kunna tänka besöksmål, upplevelsen på platsen, samtidigt som man tänker autenticitet och att det ska bli gjort på rätt sätt och vi ska faktiskt klara av det som vi har sagt vi ska göra ur ett kulturhistoriskt perspektiv. Och jag tror att man måste kunna bolla de två samtidigt. Ja. Ja, men det är väldigt intressant. Vi har fått in en fråga i chatten här och det tackar vi för. Och nu tänkte jag faktiskt vända mig till Stina då, för att jag tycker att ni har jobbat väldigt fint med marknadsföring som den här frågan handlar om då. Vilka kanaler, budskap och partners jobbar ni med i frågan här? Men Stina, jag tycker att ni har jobbat bra i, om än i liten skala. Vill du berätta lite om hur ni har marknadsfört er? Ja, när projektet kördes igång för 2018 kom väl tankarna på det hela. Och vi ansökte senare om medel från EU Leader, som ett Leader-projekt. Då fanns ju tankarna med redan då att göra en hemsida, starta ett Instagram-konto, finnas på Facebook för att berätta om det här, vad som är på gång och vad vi vill med projektet. Och sen att ha vissa evenemang som gör att folk vet att vi finns. Ni har ju tagit fram en så fin logga också. Ni har ju tagit fram en så fin logotyp också. Och sen har ni ju jobbat med de här marknaderna och så. Så att jag tycker att det är jätteroligt att se. Jo, och det har varit betydelsefullt, och det har ju gjort också att vi har fått pengar från både er väldigt tidigt då, och det var en viktig sak att få en likviditet. Där kunde ni verkligen hjälpa till. Men även den här första utställningen, tänker jag, den här mobila utställningen som vi såg i filmen, det är ju också en form av marknadsföring egentligen, även om det också är utställning och berätta om kulturhistoria, men just i och med att den har stått på de här gallerierna och på biblioteket. Jo, det var en medveten grej att göra den här utställningen för att få ut budskapet, och det grundas ju i att garvningen har ju varit en så stor sak i det här området, och det är ett kulturmiljöområde längs hela älven här med lantbruken
och det här förindustriella som nästan är borta på många sätt idag. Så att bevara det och marknadsföra det är viktigt. Men det har ju gjort att vi senare har kunnat söka pengar. Ja. Nu ser jag att Linus räcker upp handen här. Varsågod Linus. Jo, kring det här med marknadsföring så är min känsla totalt sett om jag ser på kulturarv i Sverige att om man har en skala från en liten grå skylt till Disneyland så ligger nästan alla kulturarv i Sverige, inte alla men nästan alla, väldigt väldigt nära den grå skylten. Och att jag tror att man skulle kunna ta sig några steg mot ett lite mer kommersiellt sätt att se på kulturarv och att våga sig lite ut i det mera än vad man har gjort tidigare. Mm. Ja, det är en intressant tanke det också. Men jag tänker alla ni tre som har pratat, ni erbjuder ju en sån bredd av verksamheter, tänker jag mig. Var i ligger värdet av det här att erbjuda en bredd av verksamheter, både för besökare och boende på platsen? Ja, jag tror ju att vi måste vara breda för att kunna finansiera det hela. För det har varit som en bromskloss i många fall. Hur ska ni klara det här? Och vem ska betala i framtiden? Men det är en rent krass fråga också. Att man behöver samverka för att helt enkelt lösa finansieringen också. Mm. Någon som vill fylla i där, David eller Linus? Ja, jag kan ju säga lite sarkastiskt att för oss som museum så är det ju ett självändamål att bedriva forskning till exempel. Och det gör vi ju, både lokalhistorisk dokumentation och forskning om Kiviksbygdens historia. Men vi är ju också det enda museet i Skandinavien till exempel som är akkrediterat både av UNESCO och av FNs globala hållbarhetsnätverk. Vilket gör att vi jobbar med immateriella kulturarv och forskning även globalt. Och det gör ju att dels blir det en intäkt i viss mån blir det, men framförallt är det någonting som lyfter verksamheten och att vi som besöksmål och kulturarvsinstitution kan föra vidare kunskap från både andra länder och från lokalområdet och nationellt och så vidare. Som gör att det lyfter ur det perspektivet också. Och till detta kopplar vi ju guidade vandringar och allt möjligt annat året runt och föreläsningar och sånt som den publika verksamheten både bygger på forskningen som vi gör lokalt och internationellt och vice versa. Så det blir en korsbefattning. David, jag fortsätter med det här. Och som genererar ett mervärde i verksamheten. Förlåt, ljudet försvann lite där, så därför blev det att jag avbröt dig. Men vi har fått in en fråga här om implementeringen av er verksamhet mot skolan. Elever, historielärare, SO-lärare, vilka jobbar ni mot och hur har ni gått tillväga där? Jag har förstått att kopplingen till läroplanen är en avgörande del för att skolan ska ta sig dit. Vill du berätta mer, David? Ja, den är helt avgörande. Du får ingen skola efter kommunaliseringen att koppla greppet om någonting som kostar pengar om du inte kan koppla det till en läroplan och aktivt tala om för lärare framförallt och skolledning hur det här kopplar till exakt vilka läromål i läroplanen och vilka ämnen och så vidare. Så det där är ett jätteviktigt koncept i grunden. Och sen är det tyvärr så här att även om du kan göra den kopplingen så är det nästan helt avgörande att du har det finansierat också. För skolorna idag har nästan inga pengar, det kan ju låta konstigt, men så är det, för externa verksamheter. Jag ser att Linus sitter där och nickar, så att jag involverar dig i samtalet här. Hur har ni jag kan bara avrunda att det är bussar och det är försäkringar och det är hur mycket som helst kostar skolan. Och är det inte finansierat så vet de sällan var de ska ta de pengarna ifrån. Nej, så man behöver egentligen finansiera skolans verksamhet som museum om man vill ha dit besökare. Det är inte en helt lätt ekvation i så fall. Linus, vad säger du?
Nej, alltså jag håller ju med om detta och jag känner väl igen beskrivningen av att det blev en skillnad kring detta med skolornas möjlighet att åka på den här typen av utflykt. Även om vi ska säga att S-Kult har en hel del skolbesök. Och jag tror väl också att, som vi ser det, så vi fångar skolbesöken, vi får en hel del barnfamiljer som kommer på besök, vi får en hel del pensionärer och pensionärsgrupper. Och det som vi kanske skulle behöva jobba med, och det ska jag säga att Kungsbacka kommun har jobbat fantastiskt mycket med och haft andra typer av inslag kring, alltså slöjdkurser, liekurser, diskussioner och utveckling kring byggnadsvård för att liksom hitta nya målgrupper. Vendela, som jag vet inte om Vendela är med här också, som är chef för bland annat S-Kult delar här, och hon har sagt att hon vill få dit hipsters. och jag tror att hon till viss del har lyckats med det. Ja. Jag tänker att hipstersarna kanske, eller hur säger man, hipstersarna, de kanske också kan lockas av den här kursverksamheten, både som ni har, och sen tänker jag även på Skjulnäs, ni har också pratat om kurser i hantverk, och det där är ju vad jag förstår väldigt populärt, och när vi träffade Julia där på S-Kult så berättade ju hon då om att vissa av de här kurserna har blivit väldigt populära bland målgrupper som kanske inte annars har lockats jättemycket till S-Kultsby. Och då menar jag inte bara hipsters utan även andra grupper. Stina, vill du berätta lite om vad ni har tänkt med er kursverksamhet? Och ni har ju också pratat lite om att ha lite verksamhet för skolan. Ja, vi har ju redan haft besök från skolan, men lokalt då. Och där är inte problemet bussarna, utan barnen kan gå dit. Ja. Men vi vill ju utvidga den verksamheten, men byggnaden sätter lite stopp för det än. Men det är på gång där med, i och med att byggnaden utvecklas. Ja, det är på gång. Och vi har haft byggnadsvårdskurser, för det finns människor i byn som har ett intresse av att hålla sådana kurser. Vi kommer att ha kurser i läderhantverk och även garvning i framtiden. Det är vad vi hoppas. Det kommer inte att ske på samma sätt som i Böle, men i lite mindre skala. Mm. Nej, naturligtvis. Men jag tänker återigen på det här du säger i slutet av filmen så fint med kulturarvet som klangen i det här. Att även om hantverket inte går till på exakt samma sätt så är det ändå, det har sin grund i kulturarvet. Mm. Jag tror det finns ett jättestort intresse för det där. Nu har vi en fråga igen här då. Tar ni betalt av besökare generellt? Entré, parkering och sen även kurser då. Hur får man intäkter från besökare? Jag vänder mig till Linus nu till att börja med. Det var ju intressant att jag fick den frågan. Det här har varit ett stort ämne på S-Kult, för att under lång tid har detta byggt på att vi har haft ett inträde till byn. Och sen så var det så här att för ungefär ett och ett halvt, två år sedan så tog då, och det finansierade ska jag säga, Kungsbacka kommuns, delar av Kungsbacka kommuns verksamhet på platsen. Och för då ett och ett halvt år sedan ungefär så tog vi bort detta. Och det skapade då en ny situation där kaféet blir viktigare. Alltså det blir viktigare att folk faktiskt kommer till kaféet och handlar där för att kunna få till. Samtidigt så öppnar vi upp på ett annat sätt för att man bara kan komma dit. Annars så kostar det en slant för att liksom bara gå in på området. Och det var till viss irritation ibland då, att man nästan fick betala för att gå på kafé om man bara var ute efter en kopp kaffe och en bulle. Jag tror i alla fall att på idén att man kanske inte ska ta betalt som entré, men däremot hitta sätt att ändå att folk spenderar pengar på plats. Ja, intressant tanke. Och just när det är ett naturområde så där, så kanske det är lite svårare att ta betalt för att bara besöka platsen.
Det är väl intressant med det här, vad som kan skapa lite irritation bland besökarna. Det är irriterade besökare vill man väl inte så gärna ha. Jag tänker Stina, ni har ju också pratat mycket om det här kaféet som ni driver, i alla fall sommartid då. Är det en viktig magnet för besökare? Ja, det körde vi igång för att bjuda in människor som skulle komma till platsen och stället och förstå vad som var på gång. Sen är det ju väldigt naturskönt också runt garveriet. Så det är exemplariskt för att ha ett café. Och man behöver den grunden lite grann att stå på också. Och som det ser ut huset idag, man kommer in i kaféet, man kommer ner i museet och man kommer ut och kan sitta under björkarna. Och går man över till andra sidan, då är det den här kursverksamheten och den mera moderna delen där verkstaden ligger. Och där har vi tänkt att återbruk och hållbarhet är ju väldigt viktigt, och då tänker vi en återbruksverkstad och att människor i byn ska kunna använda den här för att laga saker till exempel. Den här koncentrationen på hantverk. Ja, men precis, det är ytterligare ett mervärde med verksamheten, så att man kan träffas där och hjälpa varandra med rent praktiska saker, laga grejer och ja, ni har tänkt brett tycker jag. Ja, jag får reda på den frågan också. Mm. Jag har full förståelse och respekt för Linus tanke här, och jag tror att det ser lite olika ut på olika platser också. Och kanske just en sån här kulturarvsby måste vara tillgänglig och öppen på ett annat sätt, och att ni får generera intäkter på andra sätt. Men jag tillhör precis på raka motsatta hållet de som är total motståndare till fria entréer på museer och annat. Av det skälet att jag menar att vi måste fostra den svenska allmänheten att förstå att kultur faktiskt kostar. Det kostar någonting för oss som ska jobba med kulturen, tillgängliggöra kulturen, hålla det öppet för allmänheten. Och att det är bara de stora statliga museerna, inte ens de nu längre heller med de nya direktiven, som har råd att erbjuda fria entréer. För det har vi redan betalat på våra skattsedlar. Och när man förklarar detta för folk, att vi som då drivs av en stiftelse som inte har någon offentlig finansiering i övrigt, vi är helt beroende av varenda krona du spenderar hos oss som besökare. Då ibland får man förståelse, eller oftast vill jag säga, men det händer att folk vänder också och tycker att nej, det är fria entréer på andra museer. Så att det där har faktiskt under många år nu, när det har varit fria entréer på statliga museer, skapat en förvirring och en irritation, frustration hos besökare. Men det är intressant med... Det är viktigt att kulturarv får kosta, och tittar vi internationellt så kostar entré på de flesta ställen man kommer till. Och ganska dyrt dessutom. Det är lite olika perspektiv på samma fråga, men jag tänker att det beror lite på vilka förutsättningar man har på sina verksamheter, och S-kult som är ett öppet område. Någonstans så blir ju frågan, hur tar man betalt av besökarna? Och då kanske det är att man istället då spenderar pengar i kaféet. Så det finns ju lite olika sätt att ta betalt. Har ni entréavgifter då, eller liksom är det seminarier och sånt som kostar, David? Eller hur jobbar ni? Allt kostar hos oss. Entréavgift, utom om man bara ska till kaféet. Allt kostar. Hörrni, nu ser jag att tiden börjar ticka ner här. Nej, det är jag som bryter för tid, va? Ni har mer tid. Ja, kör på till 17, för nu är vi inne i en spännande diskussion. Och jag flickar in här. Kan inte ni lägga in i chatten, vad tycker ni om det här med att ta betalt för kulturarvsupplevelser? Jag tycker det är lite spännande. Mm. Lägg in, är det hiss eller diss? Ja, men det är mycket bra fråga faktiskt. Jag tänker ju egentligen att det handlar inte om att ta betalt eller inte ta betalt, utan det handlar om lite olika sätt att ta betalt. Och
Ja, men kanske att det här med att man satsar på en väl utvecklad kaféverksamhet. Det kan ju vara ett sätt att ta betalt som skapar mindre irritation, som du är inne på, Linus. Och även det är ju en kulturarvsupplevelse i och med att man använder de här grödorna som har odlats på platsen. Stina, hur har ni... Ja, förlåt, Linus först. Får jag flika in en sak där? Och det har att göra med. Västkuststiftelsen jobbar även med utveckling av leder för vandring och cykel. Och ja. Det är ju en sak som vi också gör med offentlig finansiering. Men där är ju så att säga återbetalningen är inte från de som vandrar längs leden, utan det är via de medel de genererar för de så att säga hotell, restauranger och kaféer som ligger längs med lederna. Mm. Och jag tror att man, och där tror inte jag att S-Kult riktigt har utnyttjat det till fullo, alltså det vill säga att vilka verksamheter kan liksom spira runt omkring S-Kult som skapar någonting ytterligare. Och där tror jag att det är också en sån här viktig sak som man skulle kunna utveckla mycket, mycket mer kring kulturarven. Mm. Det tror jag också, olika närliggande kulturarv som man kan samverka med och kanske locka besökare till varandra. Och det behöver inte vara kulturarv heller, utan det kan ju också vara restaurang- och kaféverksamheter eller hotell, vandrarhem, sådana saker. Stina, ni har ju också en vandringsled, så att, det var ju intressant att tänka att Linus tog upp den här. Har ni mycket besökare som går den vandringsleden? Och vad säger de när de kommer till er i så fall? Ja, vi har det finns en Solanderleden som går mellan Piteå och Luleå som går förbi vårt garveri, och det är också på gång en cykelled runt fjärden, och vi tänker oss ju ett samarbete där i så småningom när vi får mer ordning på verksamheten. Nu än så länge så gör vi ju det mesta ideellt, eller vi gör allting ideellt, och vi tar inte betalt. Vi är väldigt blygsamma när det gäller att ta betalt för att människor ska få in en vana att komma till oss och uppskatta det vi gör. Men samarbete med andra verksamheter i kulturverksamheter, det är ju jätteviktigt. Ja. Och även ni tar ju betalt i kaféet, förutsätter jag i alla fall. Så att det är blygsamt. Blygsamt, ja. Nej, men det finns ju olika sätt att jobba på. Ni hade ju även lite försäljning där, noterade jag. Det såldes lite skärbrädor och lite annat hantverk där. Så att även sådana saker kan ju vara ett sätt att ta betalt. Ja, men det är ju en tanke också att vi ska kunna utnyttja hantverket, läder och trä och annat hantverk också, och kunna ha en försäljning. Mm. Ja, men så det är ju också en tanke på hur man tar betalt. Nu har vi fått in lite svar här i chatten. Kalmar läns museum skriver här, den fantastiska kulturverksamheten står det, som vi har är värt att betala för. Och sen har vi en annan kommentar här om tar man betalt för kulturarv och museer så utesluter man lätt de som behöver den grund i kulturmedvetenheten och den förankrade identitet som skapar social tillhörighet. Det här är ju också frågor som vi har varit inne på med kulturarvet som mötesplats och sådär. En jämlik tillgång till kulturarvet är också en fråga. Vad tänker ni där då? Då vänder jag mig till David som är en förespråkare av entréer. Det är inte meningen att skapa någon debatt på det sättet. Men det är intressant att höra hur du tänker om den här kommentaren. Nej, men alltså att kulturarv är mötesplatser, det är de ju. Absolut, i sin själva identitet och i allt det de står för. Och att det är jätteviktigt att kulturarv levandegörs och tillgängliggörs även för nya generationer och för
för nya målgrupper, etniciteter och att kulturarv får bidra till att skapa identitet för människor över tid. Och det är jätteviktigt att det kan göras. Men då har vi ju två grundproblem. Antingen måste det kosta för att man gör det, eller så måste någon betala för att vi gör det. Staten, det vill säga vi själva, genom skattepengar. Så någonstans måste pengarna komma ifrån. Om man tänker just museer och motsvarande. Tänker man kulturarv som ligger ute i det öppna landskapet, fornlämningar eller platser eller så, så är det ju lite annorlunda, för de är ju oftast fritt tillgängliga och betyder mycket för människor. Så att kulturarv är jätteviktigt för vår mångfald, och att det ständigt nytolkas och omtolkas och ges möjligheter till delaktighet och tillgänglighet. Mm. Linus, vill du också säga någonting i den frågan? Ja, nej, jag tror hela tiden att det måste alltid finnas något slags samspel mellan den enskilde individens insats och liksom den grundläggande offentliga finansieringen. Jag förstår ju David, om man så att säga jagar projektmedel hela tiden, så blir det ju väldigt svårt. Då tror jag man måste ha den här basen av inträdespengar för att klara av verksamheten. För oss blir det nästan tvärsom, det vill säga att det finns en bas av offentlig finansiering, och sen så gäller det att använda den på så bra sätt som möjligt, och tror jag i och för sig alltid vara öppen för att generera andra typer av intäkter också. Mm. Mm. Du har fått in lite mer på chatten här, Tove. Ja, vill du läsa nu? För här handlar det ju om att det här med hållbarhet över tid, att man behöver en viss finansiering som är återkommande. Det är viktigt att bara förlita sig på eldsjälar, och sen kanske extra svårt i en storstadskommun där man kanske inte heller har den där viktiga känslan för den här miljön eller platsen. Så att olika utmaningar på olika ställen också, det kanske det som är den här kommentatorns tanke. Ja, men det är en bra synpunkt också. Och just det här med ideellt arbete, Stina, ni jobbar ju helt och hållet ideellt. Och det skapar ju kanske också lite olika förutsättningar. Men jag tror att vi behöver börja avrunda samtalet nu. Och jag ber om ursäkt att jag gick in och bröt i förväg, himla dumt, men... Ingen fara, men tack för en intressant diskussion. Tack Stina Brolin Bergman, Linus Kron, David Hermansson. Och en stor virtuell applåd, tänker jag, till de här fantastiska personerna som ni har fått höra. Verkligen jätteintressant. Ja. Och här har vi nu då en paus på en kvart. Vi kommer att sända igen 10:30. Nu får ni kolla mig här, Tove, så jag inte ljuger, eftersom jag har lite svårt med tiden uppenbarligen. Jo, men det stämmer. Ja. 10:30 så fortsätter vi. Kom in med frågor, synpunkter. Det är bara att fylla på här. Det här tycker jag är jättespännande att höra. Jag tycker att den här diskussionen, vad får kulturarvet kosta och vem ska betala för kulturarvet, den är jätteviktig, och inte nu minst med tanke på att vi vet att många kommuner får sämre finans framåt, och vi vet också att det är minskade anslag på vissa håll då, även från statens sida. Så kom gärna med synpunkter och tips och råd, tänker jag. Jag vet att vi har minst ett proffs på det här med hur man tjänar kosing på kulturarv, så att det finns verkligen resurser med i publiken här. Och med det sagt då, så får ni vila lite, ta lite kaffe, och så ses vi om en liten stund igen. Eller fortsätta diskussionen i chatten. Jag ser att det kommer nya inlägg här om hur landsbygdsutveckling och att skapa arbetstillfällen hänger ihop. Så jag ska också säga att vi ska ju ha ett avslutande samtal här också. Där kommer vi lite igen komma tillbaka till Äskhultsby, eftersom Länsstyrelsen i Halland genom Jenny Nord kommer medverka där. Så om ni vill veta mer om Äskhult, så tror jag att det kan komma upp i det samtalet. Och med det så tar vi paus då. Tack! Välkomna tillbaka. Jag hoppas ni har haft en liten skön paus, hunnit dricka lite kaffe, sprungit på damernas, herrarnas. Nu kör vi igång nästa block här i vår sändning, och nu ska vi prata lite mer om huret. Vi var ju inne lite grann i att det behövs pengar, men nu lite huret, hur kan vi jobba framåt? Och vi har ju fått in lite mer synpunkter i chatten här apropå, ska kulturarvet kosta eller inte, och det är intressanta resonemang, så ta gärna del av det.
Dels det här med att Myndigheten för kulturanalys kunde konstatera att det kanske inte var så att man nådde så många nya målgrupper med den fria entrén, utan att det var faktiskt kanske framförallt de som redan använde de här miljöerna, som besökte museer etc., som besökte fortsättningsvis. Men det här då, hur mycket ska det offentliga finansiera? Det behövs offentlig finansiering givetvis, men det finns också andra sätt då för att finansiera. Och nu ska vi prata med personer som är väldigt innovativa, tycker jag. Och först ut så har vi Västra Götalandsregionen, hur de jobbar. Och den här programpunkten heter Underutnyttjade byggnader och lokal samverkan, en cocktail för platsutveckling. Och det tycker jag låter som en rafflande rubrik för det vi ska höra. Och vi ska träffa Jan Johansson som är enhetschef på Västra Götalandsregionen. Och vi ska träffa Ulrika Lind, projektledare på Västra Götalandsregionen. Är ni med oss här? Har ni kameran på? Ni är med. Då syns vi och hörs. Finns ni? Ja, ni finns. Ni hörs. Härligt. Ja. Och då ska ni berätta, då börjar ni den här liksom, er cocktail helt enkelt med hur ni jobbar i regionen med det här kulturarv och platsutveckling. Varsågoda. Det är ju egentligen inte gjort i en handvändning, för det är ju ett rätt omfattande område, men för att göra någon form av inflygning här och prata om hur vi jobbar med det, så är det ju så att jag jobbar ju som enhetschef och Ulrika också på förvaltningen för kulturutveckling. Och det är ju regionens kultur- och kulturarvsförvaltning. Och vi jobbar ju 49 kommuner. Och man kan säga att vi har ju... Att jobba med landsbygdsutveckling, regional utveckling, är ju något av vårt... Det är ett kärnuppdrag vi har, och det är väl förankrat i regionala styrdokument som regional utvecklingsstrategi, kulturplan, kulturstrategi. Så det finns ju liksom en fastlagd idé om att vi ska jobba med det. Och vi har ju dagligdags mängder med kontakter med föreningar, privatpersoner, kommuner om just utveckling av kulturarv. I kärnuppdraget så ligger det ju att jobba med kulturarv och kulturmiljöfrågor liksom, utifrån att både vårda och bevara, men det ligger ju också ett rätt så stort utvecklingsperspektiv i det, att göra det tillgängligt och att man ska brukar kulturarvet, naturligtvis på ett hållbart sätt, men det är ju att hela den kedjan, att jobba med vården till tillgängligheten till utveckling och hållbarhet. Det är en enorm vidd i det arbetet, och spännande, och kräver en lång rad olika kompetenser som vi ju inte enbart har i förvaltningen, utan vårt arbete bygger i stora delar också på ett stort samarbete med många andra aktörer i samhället. Och ni kommer få höra lite mer om det, och vi kommer säkert att prata mer om det senare, vi ska summera oss lite. Men om jag ska komma in på temat lite kring det som du beskrev som en cocktail här. Så förutom de här vardagliga kontakterna där vi på olika sätt via till exempel våra antikvarier eller konsulenter ger stöd till kommuner och föreningar i olika typer av tankar kring hur kan vi jobba med vårt kulturarv eller vår kulturmiljö, så har vi ju i Västra Götalandsregionen sedan lite drygt 10 år tillbaka arbetat oss successivt framåt till ett arbetssätt att jobba med platsutveckling som är mer, man kan säga, det är mer ett strukturerat arbete, och det är också det är längre liksom genomförande tider på det, och det bygger verkligen på att det finns ett regionalt stöd till en lokalt väl förankrad idé om att vilja göra något. Så det är i ett möte mellan den regionala nivån att jobba med att skapa förutsättningar för att hela regionen ska leva, till att möta upp lokala initiativ och önskemål om att utveckla den plats man bor på. Det har vi jobbat oss till på ett bra sätt, och vi har också, jag tänker vi kan ta det lite senare kanske här i programmet, hur vi i regionen har samlat oss under de här dryga 10-talet år i hur vi jobbar med platsutveckling. Och
under de här dryga tiotalet år som har gått så skulle jag säga att det är väl ett 30-tal platser ungefär. Vi pratar om platser som är tidigare industriorter, små samhällen, kustnära bebyggelse eller verkligen kustbebyggelse. Och de har vi jobbat med på olika sätt. Och det är egentligen mycket genom de regionala initiativ i relation till regionala utlysningar av utvecklingsmedel. Men förutom det och den erfarenheten vi har byggt upp inom ramen för det arbetet så spiller det ju över liksom på platsutveckling rent generellt när vi jobbar med det. Och i en del fall så kommer initiativen till platsutveckling utanför så att säga, det här konceptet med regionala utlysningar av medel. Och under senare tid så har vi också jobbat med kulturarv och kulturmiljöer inom ramen för olika LIDER-projekt, men framförallt olika EU-projekt. Och nu idag så tänkte vi att vi skulle liksom berätta om ett särskilt sådant som är platsutveckling och där vi tankar in vår erfarenhet hur det bäst görs i en samverkan mellan många olika parter, allt ifrån staten till regionen, till kommuner, till lokalsamhället och föreningsliv, företagare, privatpersoner. Och då kommer jag lämna över ord och handling här till min kollega Ulrika Lind som är projektledare för ett EU-projekt som löper nu som heter Bikaltor och som handlar om platsutveckling. Och ordet är ditt, Ulrika. Tack. Och tack då, Jan, får jag säga för att du körde den här introduktionen. Jättefint. Bra, Ulrika. Välkommen. Tack. Nu är jag orolig för att vi direkt kommer att ta över tiden här lite. Men... Nej då, jag tror det här blir jättebra. Kör på. Ni får skrika lite. Jag får bromsa mig. När det är dags att sluta. Som sagt, Ulrika Lind heter jag och jag är projektledare för ett projekt som heter I kallt hår. Och har varit det här nu ett par år. Och det här projektet vänder sig till perifert avlägsna platser eller avindustrialiserade områden eller sådana områden som är överutnyttjade. Så att det finns sex olika platser ute i Europa som är med på det här projektet. Och syftet med det är att stärka lokalsamhället och utveckla människors kapaciteter på lokala platser. Och frågor som vi ställer oss det är vilka former av hållbara och cirkulära lösningar kan vi utveckla för att både säkra kulturarvet och för att skapa hållbar tillväxt och året runt anställningar. Ska vi se om jag kan byta bild här. Och projektet är ett treårigt forskningsprojekt och det var utlysningen Horizon 2020. Som vi startade och det löper på 3 år och det har 15 deltagande parter. Bara vi är en region då som deltar som med 2 olika piloter som är Forsvik och Hurredal. Och namnet Bikallt hår, det är en akronym som uttrycker det här projektets mål. Att förflytta platsen och dess invånare bortanför turismen. Att skapa ett resilient samhälle som det går att leva i året runt. Beyond culture tourism. Och som sagt, många kulturhistoriska platser har ju en potential att bli attraktiva för företag att verka i. Och särskilt för företag som arbetar med turism. Men också för andra företag som ser kulturarvet som en resurs i sitt värdeskapande. Och inom Bikallt hår så har vi då valt ut Forsvik som ligger i Karlsborgs kommun och Hurredal som ligger i Marks kommun. Och tillsammans med kommunerna och människorna på platserna så har vi ett tätt utvecklingsarbete tillsammans. Och det här är 2 mycket uppskattade och värdefulla kulturhistoriska platser. Det är industrihistoriska platser, båda 2 är byggnadsminnen. Men det är också 2 platser som står inför stora utmaningar. De har stor potential och de har en kommun och de har entreprenörer på orten som vill någonting. Och det är därför som de är utvalda för att vara med i det här projektet. Forsvik som ligger i nordöstra hörnet av Västra Götaland kan man väl säga, i Karlsborgs kommun.
Det är en gammal bruksort och en av de första industriella etableringarna i Sverige. Där har funnits sågverk, järnbruk och en viktig mekanisk verkstad sedan 1500-talet. Men idag är all produktion stängd. Det är ett litet samhälle med 320 stycken invånare. Men på sommaren så växer det ju tack vare sommarstugägare och turister. Och i Forsvik finns ett industrimuseum som vår förvaltning driver. Det finns ett litet vandrarhem, ett litet hotell, en sommarteater och café och restaurang. Och förutom industrimuseet då, så är ju också Göta kanal en stor turistattraktion som går rakt igenom. Rydal ligger då i Marks kommun i Sjuhärad, utanför, en bit utanför Borås. Det är ett samhälle med 430 invånare. Och Rydal har vuxit upp runt ett spinneri som anlades här 1853. Och det, där finns också ett museum som drivs av kommunen. Det finns en hantverksbutik. Det finns ett relativt oanvänt konferenscenter som drivs av kommunen. Och det finns en herrgård med restaurang och galleri. Och som ni förstår så är ju det här stora miljöer som vi vill bevara så att de här kulturhistoriska värdena består. Men de är dyra och det är ju relativt dyrt i drift helt enkelt. Och i Rydal finns ju även den här problematiken med förorenad mark. En del av byggnaden har en låg nyttjandegrad. Och det tittar vi på nu i det här projektet med hjälp av en arkitekt som vi har anställt. Går det att få in alternativa hyresgäster som kan använda lokalerna utifrån deras nuvarande förutsättningar utan att bygga om dem? Till exempel om det är en kallställd lokal, kanske en smed passar bra att ha i den lokalen. Eller går det att förändra lokalerna med väldigt små och enkla medel? Kan man sätta igen en dörr eller bygga för någonting så, utan att liksom göra för stora ingrepp så att man kan nyttja byggnaderna bättre? På de här platserna så saknas det också kollektivtrafik i ganska hög grad. Det påverkar ju både boendet och det påverkar turister, svårt att ta sig dit. Och det är också svårt att flytta till orterna eftersom det inte finns lediga bostäder. Och inom det här projektet så har vi med hjälp av lokala intressenter upprättat en långsiktig utvecklingsplan. Och under det här sista året så arbetar vi nu med att försöka hitta finansiering till olika delar i den här utvecklingsplanen. Och båda platserna har ett stort kulturhistoriskt värde och lockar många besökare. Men de har ju också stora utmaningar som lokala samhällen. Och därför behövs de här utvecklingsstrategierna utöver turismen. Och nu tänker jag lämna över ordet till Johan Almgren och Amanda Alexandersson i Karlsborg. Och Johan är då lokal projektledare för Bikaltor i Karlsborg. Och efter att de har pratat så kommer Lovisa Kumblin att prata om en av de här innovativa lösningarna som vi tittar på i det här projektet och som hon har arbetat fram. Mm, tack så mycket. Då går vi vidare till Karlsborg. Jajamän, och jag hoppas att ni hör oss också. Ja, vi. Förutom att jag då, Johan Almgren, är lokal projekt. Ledare i Forsvik så jobbar jag också som näringslivsutvecklare i kommunen. Och vid min sida så har jag lite hjälp också. Precis, jag jobbar ju väldigt tätt med Johan då, men jag är projektkoordinator i kommunen. Och av den anledningen har jag också varit inkopplad i det här projektet då. Men som sagt, det är Johan som leder projektet här från vår sida. Vi har också ett litet fint bildspel som vi tänkte dela med er. Första bilden är en bild på Forsvik. Jag har redan fått höra lite om det, men jag tänker att för att förstå Forsvik så behöver man också få en liten bild av Karlsborg. Det tänkte Amanda berätta om. Precis, och det är som du sa Johan här, att förstå platsen. Och vi är ju en kommun som har ett rikt kulturarv. Alltså, kommunen överlag står för väldigt mycket kultur. Vi har Karlsborgs fästning som ni ser i bakgrunden, men vi har ju likväl natur och naturreservat och ett stort kulturarv även i vattenvärlden, som Göta kanal som Ulrika också nämnde. 35 mil strandlinje är väl lite att skryta med tycker jag. Vi har ju liksom hela kustlinjen, inte hela men en bit av Vättern, men vi har ju också väldigt mycket närliggande sjöar runt om. Så att vatten och natur är ju någonting som kännetecknar Karlsborg.
Karlsborgs fästning byggdes då på 1800-talet, färdigställdes tidigt 1900-tal. Och är ju en plats att, som turister eller besökare kommer. En anledning liksom att besöka oss i Karlsborg. Och under ett år så är det 500 000 besökare i en kommun då med 7 000 invånare. Då förstår man själv vilken belastning det är på kommunen, så att säga. Och någonting som vi behöver jobba med, synergier och hitta en balans kring våra både miljö och vad säger man? Platser att besöka, helt exakt. Enkelt. Jättebra. Ska vi då dyka ner lite mer på Forsvik, så har ni också redan hört att det är en liten by, ett litet samhälle strax utanför Karlsborg med så lite som 300 invånare. Och med tanke på att Göta kanal passerar genom byn och vi har ju ett fint bruk i Forsviks bruk, så lockar det så många som 35 000 besökare. Det är ju, som ni förstår, ett jättestort kulturarv som vi sitter på här. Också som tidigare nämnt, en lång tradition av industri. Ibland brukar jag skryta till mina kollegor i Skaraborg att Forsvik är lite den skaraborgska industrins vagga, med anor redan från 1400-talet. Vi tänkte berätta lite om vad vi faktiskt har gjort i det här projektet Be Kultur. Och det är ju ett projekt som Ulrika redan har berättat lite om. Men vad vi har gjort i det kan du få börja med lite mer, Amanda. Ja, men precis. Vi har ju hållit workshops då tillsammans med föreningar, kommuner, regioner, näringslivet, byalag. Alltså, vi har haft en stor uppslutning av olika aktörer som har deltagit i den här workshopsdelen då, där vi egentligen har problematiserat allt ifrån det lokala samhället Forsvik, vad är liksom grundtesen eller kärnan för utveckling, och då har vi landat i bruket att det är en plats, ett industriminne och mycket byggnader där det finns intresse att bevara och använda, men också på ett modernt sätt. Och här har vi ju flera olika intressenter. Här har vi ju analyserat, liksom, vi har problematiserat, analyserat och diskuterat, strukturerat och levererat. Men här har vi liksom haft alla de här delarna i de här workshopsarna för att också titta lite djupare på samarbeten i ägandet av marken, olika delar där kopplat till kommunens ansvar, regionens ansvar, de lokala aktörernas vilja. Och försöka bygga ett samarbete utifrån de förutsättningar som finns. Men också försöka bygga samma startlinje, grundstomme att utgå ifrån. För att kunna göra kulturarvet och platsen Forsviks bruk till en modern kulturhistorisk plats. Exakt. Och tittar man i bakgrunden här så kan man skönja en skattkista, och det leder oss egentligen lite till det som vi faktiskt har levererat. Handlingsplanen för Forsvik som har tagits fram då under de här fem träffarna tillsammans med de här olika aktörerna har lett till en handlingsplan som består av massa goda idéer, en skattkista fylld med idéer. Och för att inte grotta in oss allt för mycket på den här handlingsplanen så kan jag i alla fall nämna att den består av 6 stycken mål för Forsvik. Bland annat så har vi mål som att Forsvik erbjuder hållbara natur- och kulturupplevelser året runt. Det är ju en utmaning med tanke på turismen som till största del vänder sig mot sommarturism. Vi har ett mål som säger att vi vill få fler människor som både besöker, bor och verkar i Forsvik. Vi har ett mål om att vi vill få fler hållbara företag i Forsvik. Vi vill få bättre och utökad service i Forsvik, både för de som bor på platsen och de som besöker den. Som nämnt tidigare av Ulrika också, så är ju Forsvik en plats där det inte är så lätt att ta sig till. Kollektivtrafiken saknas egentligen helt och hållet. Men där har vi ett mål att vi vill få till fler hållbara transporter och att det blir mer tillgängligt. Och det sista målet, men som kanske är de viktigaste, är att vi
behöver organisera oss för att få till den här långsiktiga utvecklingen av Forsvik. Och vi som sagt har skapat en handlingsplan som är väldigt gedigen, som vi kommer jobba med även efter den här projekttidens slut. Och utan att gå in på den allt för mycket så kommer vi publicera den på regionens hemsida. Och är man nyfiken på än mer så är det bara att kontakta oss, så kommer vi gladeligen berätta om hur vi tänker. Det var egentligen vad vi hade just nu. Ja, jättefint. Och vi rusar framåt i programmet, för nu är det Lovisa Kumlin som ska tala, och hon ska berätta hur hon har jobbat inom Prova Bo, och det är ett projekt som ska locka fler att bosätta sig i Västra Götalandsregionens landsbygder. Lovisa, är du där? Ja, ja, jag är här. Och presentationen ser vi direkt. Ja, du är proffs på det där, det vet ju jag. Mm. Ja, men vad bra. Vad bra att det funkar. Ja, men jag heter Lovisa Kumlin och jag ska presentera Prova Bo, som är ett projekt som syftar till att göra det enklare att hitta hem på landsbygden. Och det här projektet startade faktiskt på arkitektutbildningen på Chalmers, där jag och Elisabeth Arns träffade varandra. Och vi gick en kurs som handlade om landsbygdsutveckling, där Västra Götalandsregionen var en samarbetspartner. Och det var toppen, för att då fick vi kontakt direkt till Åstol, som är en mindre ort också, som ligger i regionen såklart, en ö. Och i samverkan med dem så fick vi en förståelse för de problem och samhällsutmaningar som många mindre orter står inför på landsbygden. Och som arkitekter så sneglade vi ganska snabbt på bebyggelsen och såg en potential i den. Och efter de här studierna så fick vi tips och en uppmuntran från regionen att söka till Bicultural, där vi kunde få en chans att vidareutveckla den här idén. Och det har varit toppen för oss. Och med oss i teamet så har vi haft, som ni ser på bilden här uppe, Eva och Lena, som är representanter från två samhällsföreningar. En på Åstol och sen en då på Rydal. Eller i Rydal. Och jag tänkte berätta nu om Prova Bo. Och det liksom grundar sig i många olika utmaningar. Bland annat så är det att det inte är så lätt att alltid veta vart man ska bosätta sig. Och statistiken visar att allt fler människor är faktiskt villiga att lämna de stora städerna i Sverige. Men för många är landsbygden ganska anonym. Och flyttmönstren som har varit de senaste decennierna har också gjort att många inte har en naturlig koppling till en ort dit man flyttar hem, utan man kanske känner att det känns ganska frånkopplat från ens liv. Normen på landsbygden är också att köpa en bostad, och med få objekt på marknaden kan det också bli ett väldigt stort steg att flytta till en anonym plats. Sen pratas det ofta om bostadsbrist, men faktum är att hälften av alla villor som finns i Sverige bebos av bara en eller två personer idag. Och det finns också på många orter många hus som står tomma, stora eller delar av året. Sen finns det ju fantastiskt många små orter runt om i vårt land, där det finns en gemenskap och sammanhållning och möjligheter som inte finns ofta i städer. Och de behöver ju ofta fler invånare, både för att få sin samhällsservice att fungera, men också för att vara liksom ett levande samhälle, som ni vet. Men det kan vara väldigt svårt att nå ut till en bredare publik för att locka människor. Sen så har vi det här med turism, att det är en vanlig strategi med besöksnäring. Men vi ser ju att det löser inte alla problem som samhällena står inför. Och det här med platsutveckling är någonting som vi också verkligen tror på. Och någonting som vi vill bygga på, det lokala engagemanget som redan finns. Befintliga plattformar som också finns idag, till exempel som Hemnet, de fokuserar ofta på objekt, på husen. Medan vi ser att det viktigaste perspektivet, det är livet som föregår sig där. Och därför vill vi då skapa Prova Bo.
Så Prova Bo har som mål att göra det enklare för fler att hitta hem på landsbygden genom att marknadsföra mindre orter på en gemensam digital plattform samt genom att låta människor prova bo på en ort genom att tillgängliggöra hyresrätter inom den befintliga bebyggelsen. Prova Bo är snart ett vinstbegränsande företag, så kallat SBB, och ett socialt motiverat projekt som är i en uppstartsfas. Och på den här kartan här så ser ni vår region. Och det visar 290 orter, de här prickarna, med, som orter som är mellan storleken 200 till ungefär 10 000 invånare. Men dessutom så finns det 477 orter i regionen från 50 till 200. Så det visar bara också på otroligt många platser det finns som kanske inte heller alla känner till. Vi ser att det här är en i nuläget regional men verkligen skalbar plattform som skulle kunna appliceras på alla regioner. Och den fokuserar på platsen, människor och gemenskap snarare än på objekt. Vi tror att den kan sänka tröskeln att flytta till landsbygden genom information och sen den här möjligheten att få prova bo på en plats, till exempel ett halvår eller ett år. Vi skapar också genom plattformen nya hyresrätter och alternativ inom det befintliga. Och som sagt, vi ser det här som ett verktyg som kan stödja det lokala arbetet som ofta redan finns väldigt starkt på en plats. Och här ser ni då kartan över hela Sverige med 1770 orter och sen 3100 orter som inte är utmarkerade här då med 50-200 invånare. Så hur fungerar då detta? Ni ser en liten illustration till vänster här på hur vår hemsida skulle kunna se ut från telefonen. Tanken är att det ska vara väldigt användarvänligt. Och genom att lätt kunna bläddra mellan olika orter som nästan en dating-app så kan man få liksom upp ögonen för jaha, den här lilla orten ligger här och så här ser det ut på den här platsen. Det finns en presentation från de som faktiskt bor där som vill presentera sig för att locka nya invånare. Man kan se små guldkorn, viktiga samhällsfunktioner men också länkar vidare till andra viktiga hemsidor eller grupper. Det skulle också finnas en möjlighet att såklart lyfta upp alla de här besöksmålen som är så viktiga eller arbetsmöjligheter tillfällen på platsen. Så personer som letar boende, de kan lätt hitta nya orter i appen eller på den här hemsidan och kan intresseanmäla sig till sina favoriter för att sen få uppdateringar om när det finns tillgängliga prova bohyresrätter. Man kan skriva kontrakt och sen blir man välkomnad in i samhället av en lokal förening och inte bara en privatperson som hyr ut sin källare utan av en förening som faktiskt vill och har en ambition att välkomna nya. Så lokalsamhällets roll är jätteviktigt i det här projektet. Och en förening som får representera orten fyller enkelt i uppgifter på sin profil och får också information från plattformen för skapandet, hur man kan skapa de här just, eller hur man kan pusha skapandet av nya hyresrätter. Och sen har man det viktiga arbetet att välkomna nya och introducera dem till samhället. En annan viktig del är att vi tänker att lokalföreningen får en procent utav hyresintäkterna för att stödja lokala projekt. Hus- och fastighetsägare får också information och stöd för hur man kan hyra ut delar eller hela sin bostad. Eller man har som sagt fastighetsägare som hyr ut befintliga hyresrätter via Prova Bo istället. Man kan få erbjudas rådgivning eller till exempel ombyggnader. Och såklart då bli matchade med hyrestagare. Och för oss då, vägen framåt, så är vi verkligen i en uppstartsfas, men det händer väldigt mycket. Och målet är att under 2023 starta Prova Bo Pilot med en lansering av de första Prova Bo hyresrätterna och även en första version av plattformen digitalt. Och just nu finansieras det här av stöd, bland annat då från B-Culture. Men på sikt också ser vi att hyresintäkter, men även annonsintäkter kan stödja eller betala administrationen för själva plattformen. Och vi samlar just nu mindre orter som vill synas på plattformen, så hör gärna av dig
Och är du intresserad bara i övrigt av Prova Bo så kontakta oss, för vi vill jättegärna diskutera det här projektet med er. Tack. Tack snälla Lovisa, så otroligt intressant. Jag vill dejta Prova Bo direkt, känner jag. Det låter som en fantastisk app. Vi har fått en fråga, vad kostar det att vara med? I Prova Bo. För en lokal förening ska det vara helt gratis att skapa ett konto och att kunna finnas. Så även om man inte har liksom hyresrätter tillgängliga i nuläget, så kan man i alla fall synas på en profil och bli synliggjord. Men sen så har vi också planer på att det skulle kunna finnas samarbete med större institutioner eller kommuner eller regioner som vill synas också på plattformen, som där de istället då kan betala en summa. Ja, men annars ska det inte kosta någonting. Nej, det låter alldeles utmärkt. Jag tänker att jag ska också passa på att återigen då slå ett slag för Räkna med kulturarvet. Och vi har ju pratat lite om det här med underutnyttjade byggnader. Och just det är någonting som tas upp i den här rapporten från Riksantikvarieämbetet. Om just hur mycket befintlig kulturhistoriskt värdefull bebyggelse kan utnyttjas bättre. Mm, jättebra. Så den hittar ni på vår hemsida och vi kommer posta en länk i chatten. Ja, och där vill jag tacka alla ni då i Västra Götaland som har ställt upp här och berättat, för det är otroligt spännande. Jan, Ulrika, Johan, Amanda och Lovisa, men bara en snabb fråga innan vi rasslar vidare i programmet, så tänker jag ändå, hur kommer det sig att ni har blivit så bra här i regionen på att jobba just med platsutveckling och kulturarv och liksom hitta alla de här samverkan och söka pengar? Liksom, vad är den här energin? Var kommer den ifrån? Vem svarar på den? Jan, jag ser att du ser sugen ut. Ja, alltså jag är och sugen, du har bara 2 minuter, för att ni kommer träffas igen sen. Mm. Alltså, dels handlar det om en medveten strategi. Det handlar om långsiktighet. Jag har ju hört andra säga att långsiktighet är viktigt, men jag skulle också säga så att det handlar väldigt mycket om uthållighet. Att om man tror på något, så gäller det att hänga i, liksom, i sin idé om något. Det är som allt utvecklingsarbete, det kan gå upp och det kan gå ner. Men om man verkligen tror på det, så kickar det in bra utfall förr eller senare. Och jag antyder ju liksom att det här är ju ett rätt så strukturerat arbetssätt som regionen har jobbat sig till under drygt 10 års tid. Hur vi på regional nivå kan främja lokal ledd utveckling, helt enkelt. Och man kan säga att den här kedjan av intressenter och medverkande som på lite byråkratspråk är liksom flernivåsamverkan då, från till och med EU till nationell nivå, region, kommun och lokalsamhälle, kommun. Där ligger ju styrkan i, och ska man ha en hållbar, långsiktig platsutveckling, så måste det bottna i att det sitter i lokalsamhällets idé om hur vill jag skapa liksom en livsmiljö som är för oss. Liksom. Hur stärker den oss? Och vi fick ju höra nu till exempel då konceptet Leva Bo som är fantastiskt roligt att följa, och är ju så att säga ett sätt i att främja till exempel Rydals och Forsviks utveckling. För ofta så är det just besöksvärda miljöer på landsbygden kanske inte har just erbjudandet om bostäder, vilket ju också då slår undan benen på en långsiktig hållbar utveckling av en plats, annat än att vara just ett besöksmål. Men när man är ute efter liksom mer än året runt etablerad liksom, boende på orten och utveckling, så måste ju bland annat bostadsdelen till. Och jag skulle nog säga att det som är ett vinnande koncept från oss på regional nivå, det är ju att vi går in i en tvärsektoriell samverkan. Så att kulturarvet, kulturmiljö är med, men det är också näringslivsperspektiv, kommunikation och det är andra kompetenser i regionen som samverkar kring en hållbar platsutveckling. Ja, det låter alldeles utmärkt. Samverkan. Och nu så bryter vi där, för vi har så mycket mer att hinna med. Ja. Men fortsätt att skicka in chattfrågor. Ja, och Lovisa, du får så mycket frågor. Det här med Prova Bo engagerar verkligen, så du kan väl jättegärna svara i chatten på de här frågorna. Absolut. Och då rasslar vi vidare här i programmet, så vi kör så det ryker, som ni förstår. Vi kan ju prata egentligen 3 dagar, men det kan vi ju inte göra. Vi ska ju sluta till klockan 12, har vi lovat. Så vi kört på nästa programpunkt, och det är Places in the Making.
Kalmar läns museum och framtidens gestaltade småsamhällen. Och då vill jag välkomna Maja Höjer som är projektledare på Unika projektet på Kalmar läns museum. Och nu ska du få berätta, vad är det ni har gjort? Varsågod. Jättekul, tack så hemskt mycket. Det var jätteroligt att höra. Det här Prova Bo verkar fantastiskt. Liksom. Vi måste prata mer och visa där. Jag återkommer. Nu ska vi se. Kul att alla brinner. Nu ska vi se om tekniken fungerar. Jag är faktiskt på Riksantikvarieämbetets studio för att jag är så dålig på teknik här. Vi ska se. Jo, det här är ju då, vi har jobbat ganska mycket med yngre målgrupper också. Det känns ju väldigt viktigt, generation alfa och så vidare, ni vet. Och jag ska berätta lite om ett projekt som heter Unika historiska Kalmar län. Det har precis avslutats och det har drivits av Kalmar kommun och Kalmar läns museum då. Jag kommer då från Kalmar läns museum. Det är ett projekt i kommunen, regionen och länsstyrelsen och universitet som har varit med och handlar väldigt mycket om hur kan man använda, eller kan man arbeta med kulturarvet som en resurs för verksamhetsutveckling men också näringslivsutveckling. Så vi har ju jobbat ganska mycket med näringslivet då. Målgrupp har varit företag och föreningar och så har vi märkt ganska snabbt och det kommer jag berätta om att det är naturligtvis inte bara besöksnäring och näringslivsutveckling, det handlar supermycket om samhällsbygge och det har vi ju hört också idag och pratat om. Och huvuddelen är att det här tillsammans, det var någon som också sa att det är väldigt viktigt, liksom, det är inte byggnader kanske och grejer utan det handlar om människor, människan i centrum och att vi gör det tillsammans. Det är ett foto från Gullringen, ett litet brukssamhälle som vi har utvecklat och då har vi bjudit in olika folk att delta och det var 65 personer hade jag på de här workshopparna. Så tillsammans och så jobbar vi underifrån perspektiv och utvecklar metoder, modeller och strukturer. Och för oss har det varit viktigt att inte bara jobba med handlingsplaner och sådana saker, alltså strukturella saker, utan även göra arbeta med konkret testverksamhet av produkter som vi verkligen tar fram. Det, för det, projektet är 2 år, det är slut nu, eller har precis avslutats då. Och 2 år, då hinner man inte göra så mycket platsutveckling utan man hinner bygga strukturer. Men för oss har det varit viktigt att vara konkret och jobba med den här testverksamheten och verkligen ta fram konkreta produkter. Och det har varit väldigt lyckosamt i de här platsutvecklingarna som jag ska prata om alldeles strax. Det här känner ni till, det behöver inte jag säga, men vi har fokuserat väldigt mycket på mål 9, 10 och 11 i vårt projekt. Samhällsbygge. Människan i fokus, det har vi pratat om. Vi har bjudit in massa människor och nått en massa människor då i länet och vi har bett dem att medskapa och jobba med de här platserna. Alltså vi har tagit de resurserna och det som funnits på platsen, allt det här fantastiska och sen har vi jobbat tillsammans då. Och det var ganska fantastiskt faktiskt. Väldigt bra och häftigt. Olika aktiviteter som i alla projekt. Vi har haft massa annat. Platsutveckling, affärsutveckling, verksamhetsutveckling. Sen ni vet, alla de här projekten har ju seminarier, utställningar, poddar, utflyktsguider och forskningsuppdrag och allt möjligt. Men vår huvudsak har varit platsutveckling. Men också faktiskt affärsutveckling och verksamhetsutveckling för företag och föreningar. Och det är någon intressant fråga också som kanske kommer tillbaka sen. Speciellt med föreningar. Jag såg att Graffman är med här liksom, som jobbar med hembygdsföreningar. Det är lite spännande, hur kan man jobba med det där med verksamhets- och affärsutveckling. För speciellt föreningslivet har vi en stor grej. Platsutveckling då. Den första som vi har gjort lite enskilda verksamhets- och affärsutvecklingar som delvis har ingått i platsutvecklingar och det är att vi hittat affärsmodeller då framförallt för föreningar. Och här är en liten förening som är en museiförening som heter Hordklang som har ett stenhuggerimuseum, drivet utomhusmuseum som ligger i ett stenbrott. Och här kommer vi också tillbaka det där med hantverket och det immateriella kulturarvet. Hur kan vi bevara men framförallt hur kan vi utveckla det och kanske använda det och hjälpa föreningen så att de inte kan köpa in tjänster kanske och inte behöver göra allting själv, för det är en ganska stor fråga förutom det här med återväxten då. Och då kom de till oss och då sa vi, ja men vi hjälper er och så ska vi utveckla kursverksamhet, det har vi också hört idag, det tycker jag var väldigt spännande, jag tror det är en väldigt bra väg att gå. Och så satt vi ihop och så sa vi utvecklar 3 stycken kurspaket för olika målgrupper, 3 olika målgrupper. Så har vi en testverksamhet inom projektet. Och sen ser vi, kan vi faktiskt
tjänar några pengar så ni kan köpa in vissa tjänster då. Och också har medel faktiskt för investering. Som målgrupper för stenhuggeri kursverksamhet då i Vånevik där det ligger har varit allmänheten då, yrkesverksamma konstnärer, och sen har vi krokat arm med universitet och folkhögskolor. Och det har funkat väldigt bra, så det utvecklades då under 2022, utvecklades de här paketen, och sen har vi kört testverksamhet med samarbetspartners och har då utvecklat de här affärsmodellerna som då är igång nu 2023 och gör att de faktiskt tjänar medel, att den föreningen kan överleva och utvecklas och också ha investeringsmedel. Och här har vi krokat arm till exempel, vi vill ju jobba med unga folk också. Så här har vi krokat arm i universitet och folkhögskola, här Ölands folkhögskola då. Flög in lite folk faktiskt från Edinburgh till höger där. Där stenhuggerikonsten lever, och här ser vi lite bilder, och här ser man att det är unga folk också, och det är de här kurserna som vi har pratat om till, så jag tror att det är en ganska fantastisk väg att gå. Väldigt häftigt gäng liksom. Så det här är ju någonting man kan verkligen göra, utveckla kulturarvet, och sen så småningom kanske man kan produktutveckla också. Det är ju en möjlighet, hur kan man jobba med sten, kan man koppla ihop företag och olika producenter och så vidare, och hantverk, hur kan man jobba med det? Det är en senare fråga, det har vi inte gjort så mycket, men det kan vara intressant. Hur kan en produktutveckling se ut för att jobba vidare och utveckla då kulturarvet och praktiken? Kommer vi till platsutveckling. Då är 10 kommuner som har deltagit i det här projektet, och de tillsammans med olika grupper av olika aktörer fick välja då 10 olika platser, och så har vi gjort lite så här teoretiska workshops med snöflingemodellen med ett företag som heter Stua, alltså hur kan man jobba och vad finns det, bo, äta, resa, ni vet hur det går till. Och det har upprättats då de här handlingsplanen, vad skulle man kunna göra, men då, det är ju den teoretiska delen, och så har man en handlingsplan, men det är egentligen då arbetet börjar kan man säga då. Det här har varit de platserna, det är vårt fina Kalmar län här. Ni ser de olika platserna, och det har varit stora platser, hela bygder liksom som Gullringen, eller väldigt små platser som Träbodsbryggan som är 50 meter lång då. Jag ska berätta om det alldeles strax. Så 10 olika platser över hela länet med olika kulturarv, och utifrån kulturarvet då har vi utvecklat eller börjat utveckla de här platserna då. Så att alla platser har en handlingsplan, men framförallt har vi kört med testverksamhet och med människorna på platsen. Så vi jobbar med den här väldigt konkreta platsutveckling. Social hållbarhet har varit en stor grej. Samhällsbygge, näringslivsutveckling. Vi har jobbat med en metod som är design thinking, som är en designmetod för att engagera alla människor. Samla då företag, föreningsliv och kommunerna, alltså det offentliga. Inventera behoven, vad vill människorna på plats, vad behövs. Sen har vi jobbat med profilering av platsen, vad är kulturarvet vi kan utgå ifrån, vad ser man som en profil, och utifrån det har vi då utvecklat samverkansstrukturer, metoder, affärsmodeller, men också tagit fram de här konkreta testprodukterna där vi engagerat människorna så att man kunnat jobba konkret. Jag tror den här, som sagt, den konkreta verksamheten var väldigt, väldigt viktig. Träbodsbryggan, det var ju Västervik, och där profilen är klinkertekniken, det är det här immateriella kulturarvet, det blev klassat som det av UNESCO 2021, det här nordiska klinkbyggandet av båtar. Så där har vi jobbat också väldigt mycket med kursverksamhet, workshops och hantverket, förutom att man fysiskt har utformat den här träbodsbryggan och samlat in berättelse och jobbat. Men där har vi då skapat en verkstad som då erbjuder olika kurser då. Och sen har det också blivit det här gemensamma samverkansforum som har startat och kickat igång olika gemensamma aktiviteter, öppen bryggare och olika evenemang tillsammans som har samlats runt. Och det går vidare liksom, och Västerviks museum blev samordnade där. Så det är en ganska liten plats som ni ser där, inte ens 50 meter. Jag sa 50 meter, inte ens 50 meter. Gullringen ligger högst upp. Den har ju, det är en bygdort, det är trähusindustri. Så där har vi utvecklat olika besöksnäringspaket och jobbat ganska mycket med företagen där också. Det finns ju levande företag då som bygger på det kulturarvet. Det har vi jobbat med olika evenemang då, som man har jobbat runt och som också fortsätter då. Och sen har vi gjort testprodukter av ljudkartor och besöksnäringsbroschyrer och sådana saker. Och där kanske vi jobbar vidare då också med gestaltat livsmiljö.
Visserum, det är profilet trä, det var ju på antikrundan här. Där har vi utvecklat ett helt varumärke, kulturbesöksmål Visserum, tillsammans med en ganska stor grupp. Grafisk profil, besöksnäringsbroschyr, mallar för marknadsföring, säljbrev, ny hemsida, varumärkesplattform och kommunikationsplan. Och sen väldigt viktigt där på den platsen var den här samverkansplattform för företag och föreningar. Hur kan vi jobba ihop? Och då har det till och med utvecklats två tjänster då, varav en finansieras genom sponsring då, som vi har sökt från olika träföretag. Så rätt spännande. Det här är ett ganska stort arbete med Visserum. På Skalavik, ja, det är också så när man kommer inte uppifrån, då kommer det upp lite olika saker. De vill alltså utveckla Röde gubben-dagen tillsammans här och ingen på museet visste vad Röde gubben var för något och det är lite kul. Så det är också kul, det kommer ju upp då kulturarv som man aldrig hört talas om kanske från ett museum, för det är ju någonting, det är någon annan som äger den historien egentligen, va? Det är ju inte museerna alltid. Och det är människorna. Så det utvecklade vi det här evenemanget Röde gubben-dagen och där jobbar vi faktiskt tillsammans med Håkan Juholt. Fast han satt i Sydafrika, men han var med. Det är kul. Ett okänt kulturarv, Berga, stationssamhälle. Så här har vi vår testverksamhet, kom jättemycket folk, utveckling av format konst vid spåret och även här samverkansplattform för företag och föreningar. Det här är också lite roligt, också okänt, ett helt nytt kulturarv som togs fram tillsammans och även här ganska många unga folk som föreslog att ja, men transporthistoria, vi är kända för transporthistoria, även här sa museet, vadå transporthistoria, det är en kultur, vi kände inte till det. Men det frågar man så får man svar, va? Jag tycker det är jätteroligt att det kommer upp sådana saker. Så det är efter engelsk förebild och det håller vi på med och det kommer vara i första helgen i september. Så här är det väldigt spännande. Det är någonting helt nytt. Ganska vanligt i England men inte så vanligt i Sverige. Här blir det väldigt mycket företag. Möbilånga var sockerfabriken. Det var ju en byggnad nästan. Och där är profilen en mathantverk utifrån världsarvet Södra Ölands odlingslandskap. Och här handlar det väldigt mycket om finansiering. Så här har vi startat ett konsortium då, av företag som går in och aktiverar platsen. Och här ska ju kommunal verksamhet och företag och föreningar ska samsas här och driva det här tillsammans. Så det här var ganska en svår plats. De har hållit på, kommunen håller på med det här sedan 2004. Men här har vi hittat en lösning och nu håller de på att bygga ett jättestort kök för att kunna aktivera då med olika evenemang då och föreningar och det offentliga kan också använda det här köket för olika saker. Så det blir en bra början och som sagt igen, man får jobba lite parallellt, det måste vara konkret, annars förlorar folk lusten. Om man bara har en handlingsplan liksom, och sen händer det så mycket, då blir folk arga. Va? Så det är jättebra med konkreta saker. Bergkvara hamn, det blev rätt stort. Vi började med sjöfart och handel där och gjorde ett besöksnäringsformat i sjöfartens spår. Jobbade lite med coworking-lokaler och sen märkte vi nej, vi vill göra någonting större och då ska vi jobba där vidare med gestaltat livsmiljö. Då blev ett stort projekt där kommunen faktiskt lägger 9,5 miljoner och sa vi vill jobba vidare med det här. Det här var så pass spännande och fantastiskt och vi vill göra det tillsammans. Så det är på 3 år. Så det är jättekul. Så det här blir också ett stort arbete som kommer fortsätta. Vissefjärde, ja de hade det. De hade sprit. Så det var väldigt mycket sprit där. Ganska intressant. Gemensamt evenemang och även här samordningsplattform för företag och föreningar. För gemensam marknadsföring och sen konkreta produkter som ljudkartor och besöksnäringsbroschyrer. Väldigt spännande. De var väldigt fokuserade på spriten där. De har ett bränneri som är helt fantastiskt. Ja, och Nybro är den sista. De har ju valt kärleksstigen och det var inte så lätt. Det var också 300 meter, en stig utan företag eller föreningar kopplade till sig och där har folk hånglat då. Och så skulle man göra någonting av det. Det var uppdraget. Det var rätt så spännande. Och då kopplade vi företag och föreningar och sa att ja, vi startade en kärleksvecka då i Nybro med olika kärleksprodukter. Och det låter lite flummigt men det blev väldigt, väldigt bra. Det var kärleksvisningar, man kunde träffa någon. Det är faktiskt två som blev ihop på de här kärleksvisningarna. Jag vill bara säga det. Så stor success liksom. Och sen var det kärleksprodukter även. Glas och sådana saker. Och det testade vi då förra året. Och då kan man ju också, när man testar mot kund de här produkterna, så kan man ju också se vad saknas som man kan ändra dem. Så det har de gjort nu. Så speciellt de här kärleksvisningarna kommer fortsätta. Och det är alltid i maj det genomförs då.
Och sen har vi också saker som inte kommunen var inblandade. Högstorpsbiennalen var ju någonting. Det kontaktade företag och föreningar oss själva. Ett av de ställen och sa vi vill göra någonting. Och så utvecklade vi Rukstorpsbiennalen. Då startades en ny förening som bestod av en massa företag. Och vi utvecklade affärsmodeller för en försäljningsutställning, en träslöjdsmarknad, kursverksamhet. Den 6-9 juli går det av stapeln. Jättespännande. Ni får gärna gå in på hemsidan där. Så vi fick ju igång en massa platser. Det här är en jätteliten ort. Jag tror det finns, jag vet inte. Kanske 40 invånare eller någonting sånt. Men ett fantastiskt kultur av träsnideri då. Så väldigt häftigt. Länsmuseet. Nu ska jag se så att jag inte drar över. Länsmuseet tar bollen då. Projektet är slut. Det har utvecklats modeller och metoder, strukturer hur man kan jobba då med kulturarvet som utvecklingskraft för besöksnäring. Vi har ett regionalt nätverk. Vi har gjort testverksamhet på de olika platserna. Och jobbat väldigt mycket med de här samverkansplattformarna som ju lever vidare. 8 av 10 kommuner hittills har sagt att de vill fortsätta. Så jag är ju verksamhetsutvecklare så jag jobbar redan med de kommunerna med nya platser då. De betalar för det och det har ju en liten affärsmodell också för museet. Så det är väldigt, väldigt häftigt att de tyckte det var så pass bra. Så att vi betalar för att det kan fortsätta. Vi vill jobba med det här, vi vill satsa. Det är ju jätteroligt. Sen har vi märkt också, då träffade vi en massa andra museer som också jobbade med kulturarvs KKB och med de här frågorna kring besöksnäring. Och vi tänkte att vi träffade det fantastiska Västernorrlands museum bland annat. Jag tror Nicolina är med här. Och sa, men hur kan vi jobba med att vi kan få museerna kan få det som ett arbetsområde kanske, att jobba med det här. För att vi kan kulturarv, det är våran grej. Liksom. Kan vi jobba med till exempel platsutveckling, kan det vara någonting? Och kanske vi kan hitta och starta ett museinätverk där vi sammansluter oss och se hur kan vi få mandat och en tyngd liksom, att länsmuseet kan jobba med det här. Och då startar vi det och så är Västerlandsmuseum, museum, Gotlands museum, Östergötlands museum, Norrbotten och Västerbottens museum. Det är helt nytt, vi har precis startat men jättespännande så vi har regelbundna träffar. Om det är någon som vill vara med så är ni jättevälkomna. Museinätverk Kulturarvs KKB. Nätverksforum för kulturarvsturismen, hållbar kulturarv, projektdriven verksamhet, projektmetoder och innovationer. Och KKB som ligger oss varmt om hjärta. Omvärldsbevakning och kunskapsutbyte, ny forskning men också att man kan samverka kring projekt och insatser och skapa legitimitet för tvärsektoriella nätverksforum. Att man kan faktiskt jobba med besöksnäring och folk tycker det här är ett arbetsområde då för länsmuseerna. Och vi har ju förändrat vår arbetsprocess. Vi har märkt att vi vill, unika projektet har ju lett till förändringsprocesser i länsmuseets praktik. Vi har jobbat på ett visst sätt och jobbar fantastiskt men vi kanske vill jobba lite mer ihop. Enhetsövergripande, hur kan vi jobba med det arbetssättet, det här tillsammans som vi har haft väldigt mycket platsutveckling, kan vi ha det på museet? Hur kan vi kraftsamla? Hur kan vi jobba med profiler? Det är väldigt spännande så vi började faktiskt göra ett arbete där. Unika-projektet har ju också förändrat synen på länsmuseet. Vi är på plats, vi är närvarande, det är viktigt för oss. Hur kan vi jobba vidare med det som museum? Vi gör saker konkret, det är inte bara rapporter, det är verkstad. Det är väldigt viktigt, det kommer ju upp väldigt mycket. Och vi har jobbat mycket med social hållbarhet. Det här är guldringen då, det första de frågade var alltså, vadå kulturarv, vår takläcka och vår bibliotek, liksom, kan du hjälpa oss med det? Alltså det är också intressant, hur kan man vara konkret och hur kan man jobba med människor? Hur kan vi som museum jobba med människor då på det här sättet och med samhällsutveckling ute i länet lite mera? Det har utvecklats tjänster och nya produkter. Och hur kan vi hitta på museet nya marknader för det här? Vi har ju det här med platsutveckling, det jobbar vi redan med. Det är en ny produkt för museet kan man säga. En ny tjänst, det är min tjänst som jobbar med det. Jag är uppdragsfinansierad. Så vi har jobbat med ett länsövergripande skyltprogram, utvecklat det. Det är en produkt som vi kommer att jobba vidare med. Och vi vill gärna naturligtvis koppla också till Region Kalmars nya KKB-struktur. Som nu jobbas fram strategi. Så hur kan man jobba med tjänstutveckling, produktutveckling då på ett museum genom kulturarvet? Och det kan man. Jäklar vad jag är. 3 minuter kvar. Jag pratar väldigt mycket. Och då har vi tagit fram i museet. Då har vi Operation Röda linjen. Då ska vi ta fram en ny vision för Länsmuseet och en utvecklingsstrategi 2024-2028. Och jobba med handlingsplaner och action där personalen ska jobba ihop.
Vi ska jobba med att utveckla uppdragsverksamheter också, men också de här områdena som jag precis har visat upp, och vi jobbar ihop då med Linnéuniversitetets forskare kring det här. Det entreprenöriella museet, jag kan aldrig säga det, så det är ju rätt spännande. Så det är saker på gång där som är, och folk tycker det är jättehäftigt att hela museet förändras. Vi har startat en utvecklingsgrupp, nu blev den stå trött här, men den ska sålla och prioritera, vad ska vi satsa på, den röda tråden ska hållas, snappa upp idéer, folk kan komma med idéer och så vidare. Så det är jättespännande, en fantastisk grupp av folk, och se hur kan vi tjänsteutveckla, hur kan vi produktutveckla, hur kan vi jobba på det här sättet som Unika har gett oss inspiration till då. Och så har vi börjat med workshops, det gör man ju alltid med medarbetarna. Så vi är i full gång här och håller på att forma vår vision och vår utvecklingsstrategi. Och sen har vi olika testbäddar som är utställningar och restaurang bland annat som vi ska jobba med ganska mycket. Som sagt, och allt detta kopplas naturligtvis till alla styrdokument. Men det är spännande att se då hur ett projekt som är tvåårigt inte bara har förändrat liksom praktiken ute i länet och med platsutveckling och hjälpt aktörerna, utan det har också förändrat museets praktik, länsmuseets praktik. Och det är ju lite intressant hur det har påverkat då, helt enkelt. Ja, nu är min tid slut, va? Ja, nu är tiden slut, Maja. Ja, då och, slutar jag dela här. Precis, och ni kan ju kontakta Maja, för det händer ju grejer på Kalmar länsmuseum. Det är ju inte något snack om saken. Och jag vet att vi pratade ju om det här när jag var i Kalmar och hörde er berätta om projektet. Och då sa du just att i början var man väl, kanske fanns vissa personer på museet som var lite skeptiska till det här. Produktutveckling, näringsliv. Liv. Alltså det är ju liksom en helt ny värld för många som jobbar på museer. Så jag tycker att det är den resa som du har redogjort för, den är otroligt intressant. Ja, det är väldigt spännande. Både inom museet men också när man har kontaktat företag. Vi har jobbat jättemycket med företagen. Så ringde jag dit, hej Maja Hoje från Kalmar läns museum. Och första reaktionen var så, nej. Alltså man trodde inte att ett museum faktiskt kan jobba med sådana här frågor. Men det kan man ju, för att vi är väldigt duktiga på kulturarvet. Och hur kan man utveckla det? Hur kan man gå ett steg längre? Liksom? Och det är både in-house, är det ju en utmaning. Men resultaten blev ganska tydliga. Så man är med nu. Och det är ju väldigt kul. Och det kommer förändra hela vår praktik, hur vi jobbar. Ja, det är jättespännande. Och nu så tänker jag så här. Vi kommer träffa Maja även i fortsättningen här. För att vi ska ju ha ett avslutande panelsamtal och diskutera lite liksom det här. Vad kan vi göra framåt? Vad finns det för möjliga vägar? Vi har fått in en fråga från chatten som vi ska ta hand om. Som handlar just hur når vi grundskolebarnen och gymnasieeleverna? Hur kan man jobba då? Så den har vi med oss. Och fortsätt att skicka in frågor, för att i den här panelen så vill vi ha era frågor, er input i gruppen här, för vi ser ju att det är jättemycket engagerade människor, och jag har också sett då just att här knyts det kontakter också, vilket jag tycker är helt fantastiskt, och bara att vi pratar om kärleksstigar och bosättarappar, alltså ni förstår ju, det här är ju kulturarvet är hett. Och då vill jag välkomna fram nu till den här sista avslutande panelen. Och då är det ju ni som har presenterat arbetet från Västra Götalandsregionen. Jan, Johan, Lovisa, Ulrika, Amanda och så dig då Maja som vi har hört nu. Och sen också Jenny Nord som vi hörde dig Tove berätta att Jenny kommer med. Hon är antikvarie på Länsstyrelsen i Halland och är mycket involverad i S-kult och det arbetet som pågår där. Och jag tänkte så här att det är otroligt mycket spännande som vi har fått höra om idag. Men kan ni liksom bara sälja in det här för mig? Hur kan vi liksom få andra att förstå hur viktigt är kulturarv för landsbygdens utveckling? Varför är det viktigt? Jag vet inte om det är någon av er som skulle vilja liksom vara sugen på den karamellen. Jag tänker, Lovisa, vad tror du? Varför är det här viktigt med kulturarv? Vad kan det liksom ge? Jag vill prata lite om det innan det här samtalet också. Och för mig tror jag att alltså kulturarv i sig, jag tror att många håller med om att om det inte är liv i det idag så försvinner det ju. Och att det faktiskt är människorna och kunskapen och livet där då som är det viktiga. Och det är därför det är så viktigt att det vidareutvecklas. Och där har vi sett ett behov, till exempel
ja, men både Åstol och Rydal, men att det finns ett behov av att många lokalsamhällen också omformulerar vad de vill och vilka de är. Så att man inte fastnar bara, till exempel Åstol är ett gammalt fiskesamhälle och så pratar man om det om och om igen, medan det idag inte finns fiske där. Så just vad är vi idag och vart ska vi framåt? Och det tror jag regionen här har varit väldigt bra på i de här projekten, att hjälpa människor att hitta verktyg för att ta det vidare. För att jag tror det är människorna på platsen som måste göra liksom, jobbet. Mm. Det är rätt. Mm. Jenny då, om du kunde berätta liksom lite, du pratar ju om samverkan, det har ju varit en liksom starka liksom medskick inför den här webbinariet, just hur ni jobbar så fantastiskt i S-Kult med den här samverkan och hur den har varit väldigt långvarig och kontinuerlig. Liksom, vad är dina tankar när du har hört det här? Man blir inspirerad och glad att det föregår så mycket kul ute, och jag tror alla jobbar i samverkans. Det är nog ett starkt ord för alla, att jobba tillsammans. Jag kommer ju från länsstyrelsen då, vi jobbar ju väldigt mycket med skyddade miljöer. Alltså vi har en lagstiftning vi ska förhålla oss till och så, men vi ska ju stötta kulturarv som inte bär sina egna kostnader och som då har som gynnar de nationella kulturmiljömålen och som är lagskyddade. Men vi har ju också, som i S-Kult, nästan ett projekt som vi vill vara med och driva själva lite. Vi har jobbat i S-Kult, som du säger, sedan 96 är det väl. Redan 1980 blev det byggnadsminne, och sedan har det varit reservat, och återställningen där har ju gjorts under många år, och det hade ju inte gått utan att man samverkar. Och även lokalt, det här är ju att bygga identitet, att bygga sammanhang på landsbygden, att bygga intresse från företag och i närheten och människorna i närheten, att liksom skapa den här platsen som lever på det viset. Och inte bara i bygden, utan då blir det i kommunen, det blir i länet och det blir i Sverige. Liksom det blir så mycket större. Det finns ju oerhört mycket problem kopplat till det här också. Vi är ju flera organisationer som samverkar, men vi är också vi samverkar ju var för sig. Vi känner ju att det behövs en långsiktighet i vår samverkan. Vi skulle behöva någon person, vi har ingen projektledare. Vi skulle kanske behöva någon som faktiskt höll ihop oss. En Maja kanske? Ja, jag är väldigt nöjd med min tjänst. Ja. Ja, men vi har ju olika, alla har ju olika syfte och med arbetet på S-Kult. Så att, samtidigt så drivs vi av en gemensam målbild. Så, det är inga problem på det viset. Men, och det är ju grunden för en god samverkan, att man har, att vi vet vad vi vill, så att säga. Sen har vi olika perspektiv på hur vi kan nå dit. Pengar pratar vi för mycket om, och det är ett behov som kvarstår. Vi saknar ju också, måste bara flika in det, för att offentliga medel tar man som någonting som är långsiktigt, men vi lever ju också år för år och vad heter det, i viss mån också val för val. Ja, näringsliv. Vi pratar ju mycket om näringsliv och vi har fått en intressant fråga här faktiskt i chatten som kopplar mot Agenda 2030 och liksom att många företag är väldigt framkant också när det gäller hållbarhet och de här möjligheterna som finns också att jobba med näringslivet. Och då tänker jag också Karlsborgs kommun, det är ju två näringslivsutvecklare här som har pratat om kulturarv. Jag tänker det är lite spännande att höra hur kan man liksom, hur kan man lära sig av liksom näringslivet? Liksom, vad har vi att hämta i varandra, tänker jag. Jag vet inte om Amanda eller Johan har lust att ta den bollen i Karlsborg. Jag kan ta den bollen, Amanda har några hon har dragit. Ett annat uppdrag.
Men tittar man på Forsvik som består av otroligt drivna entreprenörer, så också drivna entreprenörer som i många år har fått vara delaktiga av diverse olika projekt, så kan man ju också säga att ibland så kanske de har blivit lite trötta när vi har kommit och presenterat idéer och så vidare. Men jag tror att den här tröttheten, eller om man då skulle kunna säga att det är någon slags projektsjuka, har lett till någonting som kanske snarare är en projektmognad. Många av våra entreprenörer har liksom förstått grejen att vi vill väl, vi vill sälja in de här olika idéerna för att de som entreprenörer, oavsett om man bedriver en glasskiosk eller liknande, kommer att få så mycket glädje av det som vi försöker hitta på. Och vi får med dem på tåget. Och det, jag tror att det är det som egentligen är nyckeln, att vi faktiskt har varit lite uthålliga, som Jan så fint sa förut också. Vi har jobbat jättemycket med våra entreprenörer i Forsvik. Och det har vi faktiskt smittat av sig även på andra delar i Karlsborg. Så när vi bedriver våra projekt i Forsvik i synnerhet, så smittar det givetvis av sig på andra delar av Karlsborgs kommun. Och man är sugna på projekt i Karlsborg. Så det är jätteintressant. Mm. Alltså, vi är ju väldigt intresserade av just att lyckas söka EU-medel. Det är ju fantastiskt. Och det är ju både ni i Västra Götaland och även Unika. Projektet är ju finansiering från EU. Vad är liksom era bästa tips nu, om det kanske sitter personer här i publiken och lyssnar? Jag tänker Maja, vad är liksom ditt tips om man nu vill tänka stort då? För det finns ju pengar att hämta på EU-nivå. Menar du söka pengar, eller menar du strukturer hur man kan utveckla kulturarvet med lite? Ja, eller, ja, jag tänker nog hur kan vi få liksom göra alla de här grejerna som ni har lyckats göra? Jag tror väldigt mycket på, och det är kanske lite ovanligt, jag är också tysk liksom, alltså tror väldigt mycket på kroka arm med företag liksom. Det har vi, det är ju någonting, ja, du nickar precis. Det har vi märkt i vårt projekt, va? Det är en sak att söka typ utvecklingsprojekt, söka bidrag och söka medel, va? Sen ska man ju skapa affärsmodeller som rullar runt själv, och det är det som är den stora utmaningen. Och då tror jag att man måste kanske vänja sig, i alla fall vad det gäller vissa aktörer. Jag tänker väldigt mycket på föreningslivet då, att man kanske inte är så van att koka arm med företag. Vi försökte det, och i början sa de bara nej. Vadå tjäna pengar? Nej. Liksom. Så, sen fick vi till det. Va? Så hembygdsföreningar blev ihop med liksom hotellföretag och jobbar med storytelling och utvecklar gemensamma produkter. Hembygdsföreningen fick betalt. Alltså det här kroka arm med varandra. Det är viktigt med de här. Hur ser affärsmodellerna ut för kulturarvet? Hur kan vi pratar om samverkan. Ja, kan vi samverka med företag? Företagen vill samverka. De har upptäckt, speciellt genom corona, kulturarvet som en fantastisk resurs. Va? Men de vet inte hur de ska jobba med produkter, för de kan inte så mycket om det. Och då behövs ju liksom den samverkan. Det är ju ett sätt att bygga en affärsmodell. Sen är det ju jättebra med medel som man kan använda för att utveckla de här sakerna. Men det måste ju leva kvar. Och Unika är ju ett sånt där projekt. Det fortsätter. Vi har utvecklat de här affärsmodellerna. Med hela min tjänst kommer finansieras med dem, till exempel. Alltså då att man jobbar liksom med de här produkter man har utvecklat, eller tjänster, eller vad det nu kan vara. Och det samma gäller för aktörerna. Så bra med medel och bidrag, men sen måste det rulla liksom. Nu är lite hård här, men jag tror att och det är bra, och det är det vi måste hitta, och det är därför det är så viktigt också att jobba konkret och ha den här testverksamheten. Det tror jag jättemycket på. Mm. Och det ligger ju väldigt rätt i tiden, säger jag då, som jobbar med regional utveckling, och jag hör ju hur man pratar testbäddar till exempel i sådana här modeord, och då känner ju vi då kulturarvssektorn, vad är det för någonting? Mm. Men vi förstår ju att testbäddar kan vara betydligt mer än bara teknik, utan det är ju väldigt mycket bredare. Och det är men också då att våga, det är men också, handlar ju mycket om mod i alla de här olika sammanhangen, och våga ge sig ut lite på okänd mark, tänker jag. Och det är väl här någonstans, och där är ni ju allihop, och inte minst då, jag tänker lilla S-kult, ni vågar gå in i ett nytt stort projekt, Jenny, tänker jag, och det ni gör då, och tänker också det här som ni gör då i Prova Bo då, det är ju liksom något helt nytt, men någon har vågat också satsa och våga investera, och det är lite det här, vem vågar investera? Var finns de här som liksom kan facilitera de här idéerna, för det är väl det, och att vi ser att kulturarv inte är något mossigt. Och nu ser jag Ulrika, du viftar här, du får gärna svara. Ja, men jag ville bara flika in där. Jag håller med Maja och föregående talare här, men
En av delarna i Vi Kalltår är ju just det att man ska försöka utveckla innovativa, hållbara, ekonomiskt och socialt hållbara lösningar. Och då har ju några utvalda projekt, bland annat Prova Bo, fått vara med på en resa här under hösten när man har fått hjälp av en handelshögskola i Tjeck i Belgien att utveckla sin affärsplan. Så att man ska kunna, så att man ska ha en affärsplan som är, som går runt, och man ska liksom få en ekonomi på sin idé. Så jag tänker att det är superviktigt. Och för mig som kommer från kulturarvssektorn så är ju det här ett väldigt nytt sätt att arbeta. Och jag tycker inte att jag kanske mest får svara för mig själv, men jag känner mig inte riktigt hemma i det här sättet att tänka med affärsplaner och så vidare. Men det är ju otroligt viktigt. För vi kan ju räkna med att det kommer inte komma fler och större bidrag till kulturarvssektorn i framtiden, utan det kommer ju vara precis tvärtom. Så vi måste få en ekonomi som håller och som fungerar, tänker jag. Amaya, du räcker upp handen. Ja, jag tror att alltså, man får vara kreativ och man måste också släppa in. Alltså, kulturarvet har ibland en tendens att titta på i den egna naveln och tycka gud, vi är så förträffliga och vi gör precis jättebra. Men nu är ett paradigmskifte, allting görs om, va? Och då, hur kan vi jobba ihop med, vad vet jag, interaktionsdesign? Eller hur kan man jobba ihop med andra? Näringsliv, väldigt mycket entreprenörskap. Liksom, hur kan vi koppla ihop oss och skapa ett nätverk som gör att det kommer nya intressanta affärsmodeller? Man kan utveckla idéer. Man kan utveckla produkter, tjänster och så vidare. Alltså det är det som är spännande, men då måste vi släppa in och kanske och tänka nytt och tänka runt ett hörn och öppna upp oss. Liksom. Och det tror jag är jätteviktigt. Du sa att det inte ska vara mossigt. Det är ju supercoolt. Kulturarv, det är ju supercoolt, va? Men när jag approachade företagen i början, de sa så här, nej, vadå? Nej, men det är stenyxor. Alltså det är liksom, kulturarv, det är stenyxor. Och då sa jag, nej, men... Eller så var man på en... I vissa rum var jag mitt första, då kom ju ett helt motorcykelgäng, va? Och den första frågan man får är, ja, vad är kulturarvet? Är vi kulturarv? Är det här kulturarv? Ja, motor, det är kulturarv. Liksom. Men många, alltså det gäller att kommunicera och sen öppna sig, va? Jobba med generation alfa, jag tror det är jätteviktigt. Mm. Och du säger generation alfa då, för oss mossiga, vilka är generation alfa? Jag tror det är alla som är födda efter 2025 eller någonting sånt där. Alltså det är de unga, de har en helt annan syn, det är en helt annan syn på, jag är gammal, jag är nästan 50 liksom. Alltså det är en helt annan syn på världen, men de är medvetna, de tänker på det här sociala. Alltså det har hänt en massa saker, va? Jag känner nästan igen mig, va? Och då behövs ju de ögonen och då måste man integrera dem i verksamheten, och det gjorde vi väldigt mycket i det här projektet, bara få in alla unga, och då blev det ju någonting helt annat. De har ju helt andra idéer än vad vi museifolk har liksom, så, som har suttit på våra stolar i kanske 10 år eller längre. Så det är jättebra. Det låter alldeles utmärkt. Och vi hade ju en fråga just, hur når man de där unga? Och det var just där, hur når vi gymnasielärare, grundskolelärare? Och då undrar jag nu, ni som sitter där, har ni några goda tips? Hur når man de unga via skolan? Är det någon av er som har några bra råd? Alltså vi har jobbat med de unga, och då har vi gått via, delvis via skolan. Vi har en platsutveckling nu som är i Högsby, då ska vi utveckla mitt i centrum i Lanhagen, liksom, ska vi göra tillsammans. Då har vi, hälften av gruppen består av hembygdsförening och företag, och den andra hälften kanske 20 ungdomar. Och det går så bra ihop liksom. Och då gick vi faktiskt över fritids, då jobbar vi med fritidsskolan liksom. De är kanske 15-16 och så, och jätteengagerade och jätteintresserade och vill saker och så, va. Och det är en jätteolig grupp. Så man kan ju ta de nätverken. Sen i det här sockerbruket som ni såg, det är spännande, då har ju kommunen engagerat så här ungdoms, de har ju anställt folk som jobbar med ungdomar, ungdoms, jag vet inte vad det heter, utvecklare eller någonting sånt där, som är själva unga, och det har det varit en väldigt bra bro liksom. Så i varje kommun, eller det finns ju nätverk som man kan accessera och sen få tag i de här liksom. För det är svårt, jag håller med, det är inte helt lätt liksom. Mm. Och det är roligt. Och där tänker jag också att vi kanske skulle kunna hjälpas åt mycket mer just när det gäller att nå barn och unga. Det är så otroligt mycket olika verksamheter som finns, kulturarv, kulturmiljö, att vi skulle kunna tillsammans hjälpa till. Nu viftar du, Tove, på lilla handen. Ja, jag tänker också på, det finns ju en del kommuner som jag vet och som jag själv också har mött när jag varit ute på museer, som har hjälpt museerna som drivs kanske ideellt av någon stiftelse eller förening. Och då har kommunerna gått in och hjälpt till
och låta de här museerna anställa sommarjobbare som är ungdomar då. Och det där tänker jag är säkert ett bra sätt för dem, att då lär de sig någonting, de får en anknytning till det här museet och verksamheten. Och sen skapar det ju också sommarjobb för de här ungdomarna. Mm. Och det ska man ju inte glömma heller, hur personer då får anställning via de här olika verksamheterna. Det är ju också någonting som skapar ett levebröd för människor och att man ska kunna bosätta sig över hela landet. Mm. Det hade vi också en kommentar om i chatten. Och nu räcker Jenny upp handen. Ja, jag tänkte precis just på det. Så är det ju i Eskilta, har ju kommunen sommarjobbare, ungdomar som många från närområdet eller kommunen, och några har ju också blivit enormt intresserade av kulturarv. Och en har ju nu fått en anställning också, ska vi tillägga. Västkuststiftelsen. Det är ju att skolor kommer ju dit, det är ju organiserat genom skolverksamheten på något sätt, och att vi bjuder in, men vi vill ju också jobba, vi försöker ju jobba med universitet och högskolor, att man ska kunna bedriva, komma till oss och bedriva någon form av verksamhet hos oss också. Ibland blir det ju bara ett besök och en vandring, men det kan leda till något mer, ett projekt, ett arbete, ett C-uppsats, vad som helst liksom. Vi hade ju Lisa som var med i filmen som vi sände på passet, som berättade om hon har kommit dit som barn. Ja. Och sen så är hon nu praktikant, går den här trädgårdsutbildningen. Och det, men det är ju jättemang på platsen, upplevde jag. Absolut, och det är så viktigt att hitta dem, att de får komma dit och att de kan och att öppna för den generationen. För den, jag tänker också på det med hållbarhet. Vi pratar ju väldigt mycket hållbarhet när vi pratar om Eskult. Att vi vill visa, vi har ju sett att det intresset finns också från alla generationer, inte bara de unga. Och vi kan ju visa en äldre hur man jobbade förr när man försökte få det att gå runt år för år, en cirkulär ekonomi. Det är jättemånga som är intresserade av att hitta tillbaka dit, att ta hand om sina egna saker. Och det där känner vi är väldigt viktigt att också visa. Så det finns jättemycket som intresserar den unga generationen, men det är inte alltid lätt att hitta dem och få dem att komma dit. Mm. Så det finns väldigt mycket att plocka upp. Nu ser jag Jan, du räcker upp handen. Jag tänker lite på det här med att fånga upp liksom ungas intresse och så. När vi tittar tillbaka lite på hur vi har jobbat med platsutveckling, så blir det ju att i den här mer metodiska arbetsgången, så blir det ju ändå att man börjar i, så att säga, platsen med att fundera över förutsättningar, vad man vill och så. Och det är viktigt liksom när man då sitter vid det bordet liksom, eller i de samtalen och workshopparna som så småningom leder fram till en lokal utvecklingsplan, så är det ju också att bjuda in de unga liksom, så att man får med liksom den yngre generationen i platsens utveckling. Det är ju där det bottnar någonstans, för att ska man sen då jobba långsiktigt och hållbart med platsutvecklingen, så måste ju det vara liksom den här, vad ska jag säga, sammanskottet av olika intressenter och målgrupper som tillsammans liksom lyfter platsen. För att man kan, om jag ska titta lite längre tillbaka i erfarenheten, så där att när kulturarvet jobbade med ensamt om att till exempel nu ska vi titta på en kulturmiljö och göra den till ett intressant besöksmål, det blir för svagt liksom, utan styrkan i en hållbar platsutveckling är ju att man går i bredd med flera målgrupper och att där olika samhällssektorer samverkar då. Och där är ju unga är ju en högst väsentlig målgrupp. Jag vet i fallet Karlsborg då, alltså handlingsplanen för Forsvik, så har vi också diskuterat det där, hur ska vi göra platsen attraktiv för alla dessa inflyttade barnfamiljer. Så det gäller verkligen att tänka brett, men till syvende och sist så bottnar ju alltid att Forsvik som plats är ju en kulturhistoriskt intressant miljö, men för att få den att leva in i framtiden så måste du tänka bredare och till exempel fånga in det här med boendemöjligheter, näringslivsverksamhet, attraktion, för att inte
förminska det. Alltså det här med hur kulturarvet bidrar till social gemenskap. Tittar man till exempel på mindre föreningar som vi är i kontakt med, typ hembygdsföreningar och så visst är man intresserad av arvet, men det är också det skapar ju en förutsättning för att mötas. Och då är det inte alltid kanske att det är just den lilla backstugan som är det intressanta, utan man träffas om ett arv, men man kanske dricker kaffe. Så att kulturarvet har ju en enorm betydelse för att skapa just de här sociala, hållbara gemenskaperna på landsbygden. Så att ja, det är en komplex fråga att jobba med kulturarv, men det är ju superkul och intressant, och det är ju verkligen en möjlighet för landsbygden. Ja, du säger det så rätt där, Jan, säger jag. För att landsbygden, det är ju precis det här vi ska lyfta idag. Och Tove, du hade någonting du ville säga. Nej, jag tyckte bara att det här knöt an så fint till det Stina sa i filmen från Skjulnäs, att det här är klangen, kulturarvet är klangen. Ja. Vi har också fått in en fråga i chatten som, eller det var egentligen inte en fråga, men jag lyfter in det om, det var ett exempel från Luleå där man har låtit skolelever, nu försvann frågan så jag ser den inte i bild, men ungdomar i alla fall, göra närradio och agera reportrar där. Och då var idén, förslaget nu, att idag så kanske man skulle satsa på göra poddar som handlar om besöksmål, kulturarv som riktar sig till turister kanske. Så det var en idé som vi fick in här från en deltagare. Hade vi någon mer fråga där? Ska vi se. Den tror jag vi får läsa på egen hand. Nu blir det lite svårt här. Du får gå vidare. Jo, men man tycker att det var jättebra idé det här med kärleksstigar. Någon tyckte att det var en fantastiskt lysande idé. Och hörni, jag tycker att vi ska börja runda av nu, för det här har varit en så fantastiskt spännande förmiddag. Eller hur, Tove? Visst har vi fått ta del av otroligt mycket klokskap, och att det sjuder av liv i Sveriges landsbygder, det gör det, det ser vi. Och kulturarvet är en jätteviktig del av det här. Så att jag tycker det har vi verkligen lyckats att visa. Och vad säger du? Vi kanske också ska lyfta fram och tacka alla våra medverkande. Ja, men precis. Förutom Charlotte och jag, Tove, så har vi haft med producent och tekniker här bakom som inte ni har sett, men Erik Larsson som också är den som har gjort de här fina filmerna som vi såg i första passet. Och det ligger en länk där om man vill titta på filmerna igen, från Skjulnäs garveri, därifrån där Stina Brolin Bergman medverkade. Och sen hade vi David Hermansson som är från Kiviks museum, där vi var på Alunbruket. Och sen har vi då Linus Kron som har medverkat från Västkuststiftelsen och Äskhults by. Så att om ni vill se de filmerna så ligger länken i chatten. Ja, och räkna med kulturarvet måste vi lyfta igen. Räkna med kulturarvet. Som vi absolut tycker att ni ska ta del av den. Det hittar vi inte den nu. Och den kommer vi också länka här i chatten. Det är den här rapporten som Riksantikvarieämbetet har gett ut. Och så vill vi tacka alla medverkande. Vilket fantastiskt jobb. Västra Götaland, Kalmar länsmuseum. Fantastiskt spännande att höra. Vi vill ju tacka också publiken som varit så himla aktiv och skickat in jättemycket bra kommentarer. Fortsätt gärna och lägg in, för vi vill ha feedback. Fortsätt diskussionen och skicka gärna feedback till oss vad vi kan göra bättre också. Man måste inte skriva peppande ord bara. Det går såklart också bra att mejla mig och Charlotte till exempel om man vill ge feedback den vägen. Så ska vi tacka Eddie också, vår tekniker Eddie Ahlgren som sitter här bakom, som tillsammans med Erik Larsson har roddat allt det här. Och ska vi jag tycker att vi rundar av, men fortsätt lägga in kommentarer i vårt chattfält, skicka feedback, ta kontakt med varandra. Jag såg att det redan har börjat liksom etableras kontakt. Vi är någonting på spåret. Ja, jag tycker det var så spännande med att det var ett forskningsprojekt här som fick kontakt med Prova Bo. Bara en sån sak. Fantastisk respons i chatten. Det är vi jätteglada för. Mm. Och nu satsar vi på generation alfa, eller hur? Nu går vi ut och
nu tar vi det här kulturarvet, det är liksom grejen, det är det som lyfter Sveriges landsbygder. Med det så önskar jag er en smaklig lunch och hoppas ni får en fortsatt fin dag. Och så säger vi hej från Riksantikvarieämbetet här i Visby. Hej då! Stort tack!